Då säger vi hej och välkomna till Stadshallen i Lund där Sydsvenskan sänder en valdebatt ikväll tisdag den 4 september 2018. Det dröjer en liten stund innan debatten sätter igång, men jag tänkte berätta lite grann om vilka som ska vara med här ikväll. Det är ju företrädare för de 10 fullmäktigepartierna och det är toppnamnen som vi har fått hit ikväll. På scenen kommer att finnas kommunstyrelsens ordförande Anders Almgren från Socialdemokraterna. Vi har också oppositionsrådet moderaten Christer Wallin. Övriga politiker är Karin Svensson Smith från Miljöpartiet, Filip Sandberg från Liberalerna, Hanna Gunnarsson från Vänsterpartiet, Hans Olof Andersson från Sverigedemokraterna, Börje Hed från partiet för Nya Lund, Inga Kerstin Eriksson från Centern, Maja Grubelic från Feministiskt initiativ samt Agneta Lindskog från Kristdemokraterna. Och det är Sydsvenskans reportrar Görel Svan och Alexander Kuprianko som leder den här debatten. Vi är alltså i Stadshallen, konsertsalen, den stora salen som tar in 410 åhörare. Och här har kommit ganska många redan. Börjar att bygga på rejält här. Vi säger så välkomna till Sydsvenskans valdebatt 2018 från Lund. Sydsvenskan sänder direkt från Stadshallen. Jag heter Bengt Arvidsson. Om några minuter börjar debatten. Och debattledare är Sydsvenskans reportrar Alexander Kuprianko och Görel Svan. Hallå! Det är jättetrevligt att se så många här. Vi vill ju att alla ska få plats. Det finns vissa små lediga platser här, ser jag. Gör så att vi flyttar lite upp, va? Så kommer alla att få plats, hoppas vi. Vi börjar alldeles strax, men ja. Så flytta ihop till de lediga platserna, tack! Som vi sa alldeles nyss så får det plats 400 drygt i konsertsalen här i Stadshallen. Och det är alltså väldigt fullt här redan, 5 minuter innan det börjar. Sydsvenskan sänder direkt från den stora valdebatten i Lund 2018. Det är tisdag och klockan är strax 18. Är du ensam? Ja. Är du ensam? Är du ensam? Jennifer, han kan sitta där. Varm
varmt välkomna till kvällens valdebatt här i Stadshallen och välkomna ni som följer oss på sydsvenskan.se. Jag heter Görel Svan och vid min sida har jag Alexander Kuprianko och vi är båda två reportrar här på Sydsvenskans Lundaredaktion. Och det är vi som kommer att leda debatten, men huvudpersoner ikväll är inte vi, utan det är de som står bredvid mig. Det är representanter för Lunds samtliga 10 fullmäktige partier. Och ja, vi har ganska många partier här i Lund, men det är inte svenskt rekord. Kiruna är värre, de har 12. Vi får se hur många vi har efter valet. Kanske är ni fler, kanske är ni färre. Nåväl. Det är så att vi har placerat dem på ett sätt som ni kanske undrar över. Här har vi de två partier som har styrt Lund de senaste åren. Det är Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Och övriga partiers placering har vi lottat ut. Och ja, med oss har vi alltså Anders Almgren från Socialdemokraterna. Han var populär. Karin Svensson Smith, Miljöpartiet. Hanna Gunnarsson från Vänsterpartiet. Inga Kerstin Eriksson, Centerpartiet. Filip Sandberg, Liberalerna. Hans-Olof Andersson, Sverigedemokraterna. Maja Grubelic från Feministiskt initiativ. Vi har Christer Wallin, Moderaterna. Nej. Börje Hed för Nya Lund. Och Agneta Lindskog, Kristdemokraterna. Ja, varmt välkomna alla ni. Tack. Det är så här att vi tänkte faktiskt låta de här politikerna berätta hur Lund ska bli bättre när de styr. De kommer att få ge oss sin vision. Och frågan är då alltså, vad kommer att vara annorlunda i den här kommunen om 10 år om du får bestämma? Eller om ni får bestämma? Max en minut får ni på er. Vi kommer att avbryta efter en minut. Och vi låter största partiet börja. Så varsågod, Anders Almgren, Socialdemokraterna. Om 10 år kommer Lund att vara en ännu mer fantastisk kommun. Än idag. En kommun som på ett ännu bättre sätt tar tillvara på de här fantastiska förutsättningarna med den mest utbildade befolkningen och ett fantastiskt strategiskt läge och landets största universitet. Vi kommer vara en kommun som fullt ut levererar lika bra service oavsett om du bor i Veberöd eller om du bor inne i stan. Vi kommer just nu, om vi förflyttar oss 10 år i framtiden, att befinna oss i ett av Sveriges mest levande och dynamiska kulturhus mitt i stan. Den kommunala välfärden kommer att vara i toppklass. Allt ifrån barnomsorgen via skolan och vi har också Sveriges bästa äldreomsorg. Staden kommer att ha växt. Kanske 10-15 000 nya bostäder utan att vi för den skull har utarmat centrum. Samtidigt har vi utvecklats vår historiska stadskärna. Och sen kan jag väl toppa det med lite extra godis. Vi kommer ha en ny ishall, vi kommer ha ett badhus i Dalby och vi kommer ha landets bästa centralstation. Där kom det lite vallöften, lät det som. Nästa parti är Moderaterna. Varsågod, Christer Wallin. Ja, vi räknar om att om 10 år så har vi blickar vi tillbaka idag från 2018 då vi vann valet. Och senare ett lyckokast. Det visade sig vara ett lyckokast för Lundaborna. Alliansen fick därmed möjlighet att styra i 2 perioder till. Efter det valsegern 2018 så antog vi då den budgeten som vi föreslog redan i våras här i detta året. Och den innehåller en ansvarsfull och måttfull expansionstakt avseende till exempel investeringarna. Vi anpassade munnen efter matsäcken kan man säga. Och vi tog bort det här med extra allt och allt till alla omedelbart som tidigare gällt ersattes av ansvarsfullhet istället. Med vår budget hann vi precis skapa den buffert som det förra styret inte ansåg vad man behövde ha. Och lågkonjunkturen som satt in 2020. Och tack vare vårt resoluta handlande då 2018 så lyckades vi rädda näringslivstillväxten här i Lund. Och där är det slut. Vi tackar för det. Näringslivet blir räddat. Vi lämnar över ordet till Karin Svensson Smith, Miljöpartiet.
Lund är spjutspetsen i det som gör att Sverige är ett av världens första fossilfria välfärdsländer. Vi har väldigt mycket internationella besök som kommer att titta på hur vi har gjort. Hur vi lyckats bygga ut nya stambanor mellan Lund och Hässleholm så man kan färdas snabbt. Hur vi ser till att få nattåg till kontinenten så att vi slipper flyga och belasta klimatet när vi tittar ut i världen. Vi är väldigt nöjda med att vi räddade exploateringen i Höje å och gjorde det till ett vattenrik istället. Först ett kommunalt naturreservat och sen ett eldorado för gröna studier och rekreation. Vi har använt samarbetet med universitetet för att utveckla transportsätt och tekniker som gör att både företagen blomstrar och människorna i Lunds kommun. Man får flytta sig med cykel och vi har lyckats pressa upp folkhälsosjukdomarna genom aktiv mobilitet. Där kommunen har planerat för ett levande centrum. Tack, där tar vi en minut och nu blir det Filip Sandberg, Liberalerna. Varsågod. Tack. År 2028 så är Lund ett Silicon Valley i norra Europa dit företag, forskning och spetskompetens från hela världen söker sig. Och det är också mer resurser till vår välfärd. Vi kommer ha skolor i världsklass där nya Nobelpristagare utbildas. Det är de som vill gå före och lära sig snabbare för att göra det. Men det är de som halkar efter också får rätt stöd och hjälp i tid. Tiden är förbi då eleverna stöptes i samma form och då erfarna och duktiga lärare lämnade Lund. Lund är även ett föredöme på tryggt åldrande. Tiden är förbi då många äldre känner sig ensamma. Då många inte upplevde aptitglädje. Då anhöriga fick dra ett väldigt tungt lass. Där föräldrar till de barnen som har funktionsnedsättningar fick indragen assistans. I Lund 2028 är det enkelt att leva klimatsmart. Det är en plats där det lönar sig att utbilda sig, ha ambitioner, erfarenheter. Och där dina döttrar ska ha samma livschanser som dina söner. Så i mitt Lund 2028 är inte det viktiga varifrån du kommer, utan vart du är på väg. Tack, en minut gick precis där. Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet. Varsågod, en minut. Tack så mycket. I Vänsterpartiets Lund så har vi först och främst inga nedskärningar i välfärden. Vi har sett det under många år tidigare. Och i vårt Lund så gör vi satsningar på skolan och på äldreboendena och på det sociala arbetet. Vi har en bättre arbetsmiljö för våra anställda. Vi har testat med framgång 6 timmars arbetsdag på våra äldreboenden och sett att det faktiskt ger en bättre arbetsmiljö, färre sjukskrivningar och gladare anställda. Vi har också jämställt lönerna. Vi har sett till att kvinnor och män tjänar lika mycket när de gör samma arbete. Vi har en stad där vi har färre bilar. Vi har cyklister och gående som kommer fram. Vi har mindre buller och vi har en trevligare stadsmiljö. Vi har inte byggt ut våra motorvägar runt omkring Lund. Vi har inte gjort några nya motorvägsavfarter och vi har inte 6 filer på våra motorvägar norr om stan. Och då så är det Hans-Olof Anderssons tur, Sverigedemokraterna. Ja. 2028 så är det god chans att Lund fortfarande ligger ganska bra till. Näringslivet har fortsatt växa. Vi har fått nya forskningsanläggningar i drift. Offentliga sektorn sätter också in mycket pengar i Lund via universitet och Region Skåne och liknande. Så mycket av grunden för ett bra samhälle har vi. Men sen handlar det om ansvarstagande och prioriteringar. En av de stora utmaningarna är att vi får allt större andel av befolkningen som är äldre och också som behöver äldrevård. Och vi kan inte, detta gäller i hela Sverige, men vi kan inte lita på att staten kommer att ordna detta åt oss, utan vi måste själva hjälpa till med det här. Så det bästa vi kan göra det är att ha en grund för vad ska kommunen prioritera. Och då tycker vi sånt som att spårvägsprojekt, de mångkulturella satsningarna, invandringen av asylinvandrare som har havererat i Sverige och HBTQ och mångfaldsarbetet kan avskaffas. Vi kan också göra effektivare förvaltning i hela kommunen. Och då tror jag om vi prioriterar och tar det ansvaret. Där har det gått en minut. Vi tackar Hans-Olof Andersson. Nu är det Börje Hed för Nya Lund. Varsågod. Den 5 september 2028 är en stor dag i Lunds historia. Då invigs den nya, moderna, helt underjordiska stationen. Tack vare ett lokalt starkt politiskt ledarskap har staten övertygats om att Lund, precis som Malmö och Helsingborg, ska ha en station som ligger helt under jord. De här tunnlarna de har byggts under jord samtidigt som järnvägstrafiken har fortsatt som vanligt. Och vi i Lundabor har faktiskt sluppit den värsta byggrören. Stationen har uppgångar på Bantorget,
på Knut den Stores torg och på Clemens torget. Men det bästa med stationen är ju inte stationen i sig själv, utan det är de 20 hektar mark som frigörs mitt inne i Lund. Här ska byggas massor med bostäder. Här ska byggas kontor för kunskapsintensiva företag. Här ska anläggas parker. Och här ska anordnas mötesplatser, attraktiva mötesplatser för lundaborna. Så efter 150 år sedan vi fick Södra stambanan har Lunds båda hälfter äntligen fått växa ihop. Och där har det gått en minut. Inga Kerstin Eriksson, Centerpartiet. Besluten som vi kommer att ta nu de här 10 åren vi har framför oss kommer att bygga på. Hela kommunen ska utvecklas. Och med ett starkt Centerparti i ledningen så kommer vi få ett ökat byggande i de östra kommundelarna. Vi får fler företag dit och då får vi också möjlighet att få en ökad service. Vi vill ha fler busslinjer, vi får det. Vi får fler cykelvägar. Vi kan bygga det badhuset i Dalby som vi har sagt under många år från Centerpartiet. Vi har också en ishall i någon av byarna ute i de östra kommundelarna. Vi har fler solcellsanläggningar, fler laddstolpar. Vi har sparat på åkermarken som vi vill ha för livsmedelsförsörjningen. Vi kommer att ha närproducerade, säsongsanpassade och miljövänliga råvaror i våra kök. Vi vill ha tillagningskök i våra skolor och på våra äldreboenden. Vi vill ha dietisttjänster både inom skola och omsorg. Och så har det blivit efter 10 år. Vi ser också då att vi har en... Och där har det gått en minut. Vi lämnar över till Maja Grubelic, Feministiskt initiativ. Varsågod. Tack. Om 10 år och helst mycket tidigare så har vi ett Lund som i alla delar lever upp till den mänskliga rättighetsstad vi nyligen beslutat oss att vara. Lund är en tillgänglig och trygg stad för alla och trygghet och mänsklig säkerhet skapas genom att det förebyggande arbetet är så bra att våldet eller olyckan aldrig sker och genom samhörighet och inte att ställa sig mot varandra. Det är ett Lund där vi ser till människors rätt istället för att underblåsa människors rädslor. Vi är ett Lund med jämställda löner, med plats för kreativitet som vi är så bra på istället för destruktivitet. Vi har då varit med och förändrat makten och förnyat politiken genom att bredda demokratin för alla de som kanske vars röster sällan ges utrymme på den politiska arenan men som har samma rätt. Vi befinner oss i en tid där det är viktigare än på länge att stå upp för grundläggande mänskliga rättigheter och prata ideologi. Om 10 år så vill jag att min då... Och där har det gått en minut och då är det Agneta Lindskog, Kristdemokraternas tur. Mm. Om 10 år så hoppas jag att de är färdiga med gatorna i Lund. Kristdemokraterna vill ha en aktiv, levande stadskärna. Vi vill bevara det som vi känner som är Lunds innerstad oförändrad. Inga spårvagnar där inne blir. Men ute i stadsdelarna får det gärna vara centrum och träffpunkter där folk kan träffas över åldrarna. Och där finns service samlat, för vi kommer att bli väldigt många som är äldre. Vi vill ha ett Lund som är inkluderande, där man känner en samhörighet, där man känner att det är positivt med alla dessa olika färger och allting som har med blandkultur att göra. Då kommer alla våra nya svenskar och våra delar av samhället aktivt bidra till att Lund blir en lite mer internationell. Tack, där är tiden ute. Nu har ni fått en klar bild över vad Lunds politiker vill med Lund om 10 år. För att få en struktur på kvällen så har vi delat in debatten i olika ämnen. Först så ska vi prata om skola och förskola. Därefter fritid och kultur. Sen ska vi prata om klimatet och miljön. Därefter stadsbyggnad, bostäder och trafik. Sen kommer turen till omsorgen om våra äldre. Och slutligen jobben, ekonomin och skatten. Vissa frågor vill vi att ni ska svara väldigt kort på. Så att ni har därför fått några ja och nej-skyltar. Och för att trimma in det här skyltviftandet ikväll så tänkte vi ställa några testfrågor till er. Så, är ni beredda? Ja. Har ditt parti den bästa politiken? Fantastiskt! Alltså, alla är överens. Det är väl inte så vanligt i politiken?
Vi har ännu en liten testfråga. Den är klart opolitisk, men den är lite kul. Är jätten Finn världens minsta jätte? Ja, ja, titta där. Christer Wallin, Moderaterna, ända med avvikande. Jag tyckte det behövdes. Jag har sett en mindre. Då kör vi på allvar nu och vi börjar med skola och förskola. Och vi låter en lundabo inleda debatten. Jag har ett barn, går i skolan i Lund och lärare är ofta frånvarande och det finns inga vikarier att få. Och både vi föräldrar och barn undrar, ska det verkligen vara så? Skolan är ju jätteviktigt. Ja, det var alltså Sofie Schen som undrar varför det saknas lärare i klassrummen. Och så tycker hon att det har varit de senaste åren. Så frågan är, Anders Almgren, hur har du kunnat bli så här? Ja, hur har du kunnat bli just så i det här enskilda fallet? Det vet jag inte, men det ska definitivt inte vara på det sättet. Vi vill ju vara tydliga med att vi behöver anställa fler i skolan. Vi säger minst 200 till de närmaste mandatperioden. Vi har gjort försök till satsningar på skolan med nya resurser. Lund växer och det blir fler elever. Men det har inte varit så många partier som har velat hjälpa till med att skjuta till mer pengar till skolan. Så det har varit lite svårt. Vi har haft med oss Vänsterpartiet och Miljöpartiet på de här tankarna. Men Alliansen, de har varit lite, tillsammans med Sverigedemokraterna, har varit lite fler. Så det har inte gått så bra som vi har velat. Därför tar vi nya tag. Filip Sandberg, vill du ge en replik på det? Ja, alltså, det stämmer väl inte riktigt. Det du sa, Anders, ett av åren så hade vi faktiskt en skolöverenskommelse från Liberalen även med S och MP. Men lärare är ju otroligt viktiga. Att vi höjer läraryrkets status. Och det, i vår alliansbudget har vi lagt in till exempel en riktad löneökning till just de lärare som inte fick ta del av lärarlönelyftet. Vi har fått igenom fortbildning som är mer flexibel och individuell för lärarna. Vi har fått igenom skolassistenter som avlastar lärare på administration och exempelvis frånvarohantering och liknande. Så det är en väldigt viktig del att öka läraryrkets status. Och göra. Jag tror att Börje Hed ville komma in i debatten. Ja, jag skulle bara säga att vi tycker också skolan är väldigt viktig. Vi hade faktiskt en egen budget i år. Och vi satsar då 30 miljoner kronor extra på att få högre, mindre gruppstorklighet och högre personaltäthet i förskolan. Sen tycker vi också att det försöket med lärarassistenter som har flaggats, det tycker vi är mycket positivt att försöka genomföra det och se vad det kan ge. Tack. Men vi kan ju ta så här att det finns ju ett antal partier som anser att det inte har satsats tillräckligt på skolan. Jag vet att det är Vänsterpartiet till exempel. Vad menar du med Hanna Gunnarsson? Vi ser ju att det har varit nedskärningar i hela den offentliga sektorn i kommunen i många, många år. Och det påverkar såklart när man inte har tillräckligt mycket pengar i skolan och dessutom plockar bort pengar därifrån, så går det inte att anställa fler. Vi behöver satsa på skolan, vi behöver stoppa nedskärningarna, vi behöver se till att det finns tillräckligt mycket personal, både lärare och annan personal. Vi ser att vi har svårt att anställa idag, det har alla. Men jag har gått så långt att även Lunds kommun faktiskt har svårt att anställa lärare. Karin Svensson-Smith, du tillhör det styrande partiet även om du inte har varit aktiv i Lundapolitiken nu. Nej, men det varit för mycket nedskärningar? Ja, det har varit för mycket, men det är ju inte bara Lund det handlar om. Det är tyvärr ännu värre på andra ställen, så det krävs ett krafttag inte bara på kommunal nivå utan nationell nivå. För att höja läraryrkets status, och det har vi så gott vi har kunnat göra från regeringens håll med lärarlönelyft och annat. Men det krävs långsiktiga satsningar så att skolan blir en attraktiv arbetsplats både för lärare, elever och annan personal. Vi låter Hans-Olof Andersson, vad vill ni göra för, om man tittar på det här, om vi återkommer till vad Sofie Schen sa här, att det saknas lärare, vad är er lösning på det? Vi var ett av de få partier, att vara något till, som är emot de här så kallade osthyvlingen som görs i budgeterna, som alla de stora partierna håller på med, där man skär ner utan att förklara hur det ska gå till. Vi tycker att man måste prioritera i verksamheterna istället för bara ta bort. Det här att vi inte har tillräckligt med lärare i skolan, så visst, det är ett nationellt problem och så, men det beror också väldigt mycket på att kommunen själv prioriterar utgifter till annat istället. Christer Wallin, du får svara på det.
Ja, vi tycker ju inte att det har varit den sortens nedskärning. Däremot så vet vi att kostnaderna för till exempel lokaler kostar nästan 300 miljoner mer per år i Lund. Och det måste man kunna göra någonting åt. Och det är naturligtvis ett långsiktigt arbete. Det är oerhört viktigt att man ser till att använda pengarna rätt. Vi vill ha ner pengarna på verksamheten, ner till klassrummet, och inte att det ska vara att gå till dyra skolor. I det här fallet är det alltså över 300 miljoner som vi gör av med bara på de lokalerna vi har. Sen tycker vi att det är viktigt att vi fortsätter att vara den här attraktiva arbetsgivaren. Precis som Filip sa, så satsar vi 24 miljoner extra för att se till att vi blir en rättvis arbetsgivare, i alla fall när det gäller lön. Att de som uppfyller kriterierna i den här lärarlönelyftet ska få de pengarna. Vad säger du, vi satsar nästan 1,5 miljoner mindre bara än vad styrt gör. Alltså det Moderaterna och Alliansen gör, det är ju något av ett trick. De ska höja lärarnas löner, men skjuter man inte till tillräckligt mycket pengar, då visserligen får några lärare högre lön, men de får ju färre kollegor. Och jag tycker inte det duger att dyka upp var fjärde år och säga att man ska satsa på skolan och förskolan. Man måste bevisa att man gör det varje år. Inga Kerstin Eriksson, hur ser ni på den frågan? Ja, vi har precis som nu, både Filip och Kristoff här säger, har vi lagt in 24 miljoner i budgeten till lärarlönelyftet, som ställde verkligen till bekymmer när det fanns lärare som hade uppfyllt kriterierna för en del av lärarlönelyftet, inte fick de här pengarna. Men vi har inte fått några pengar, men kommer vi få möjlighet att styra Lund, så kommer vi att verkställa med de här 24 miljoner. Dessutom har vi lärarassistent, och det tycker jag är oerhört viktigt, för idag är det mycket dokumentation för våra lärare. Alldeles för mycket. Lärarna ska vara ute bland eleverna. Hanna Gunnarsson, jag ser att du nickar. Du håller med Alliansen i den här frågan alltså. Jag håller med Alliansen i kritiken mot hur det här förstelärarsystemet och lärarlönelyftet har gjort. Vi vill se att vi har bra arbetsvillkor och högre löner för alla lärare som arbetar i skolan. Vi kan inte ha ett system där vissa lärare på skolorna får högre löner och vi ser liksom en intern konkurrens på arbetsplatserna om vem som får de här högre lönerna på det sättet som har varit nu. Vi tror att det ger en dålig sammanhållning, och vi tror att det ger att folk faktiskt inte vill vara kvar på de arbetsplatserna, för att det blir för mycket konkurrens mellan kollegorna. Maja Grubelic, hur ser du på det? Jag menar att attraktivitet handlar inte enbart om löner. Det handlar om en arbetsmiljö. Det handlar om att kunna få arbetsro. Det handlar om en tillit till professionen i både förskolor och skolor. Och vi pratar här till stor del om kvinnligt kodade yrken, som generellt sett innebär både lägre löner, lägre status och högre andel sjukskrivningar. Så när vi pratar attraktivitet kan vi inte bara prata om att locka till oss. Vi ska också få folk att stanna och må bra i sitt arbete för att kunna göra bra arbete för barnen. Agneta Lindskog, hur ser du på det? Vad ska man göra för att få lärarna att stanna kvar? Höja läraryrket. Det är ju inte bara en ekonomisk fråga med lärarlösa lektioner. Det har varit en pedagogik som har sagt att det går lika bra utan lärare. Och jag tycker det på tiden att lärarna tar tillbaka undervisningsmöjliga. Alltså de ser sig själv som den som ska förmedla kunskap. Vi vill inte ha några lärarlösa lektioner alls. Och i övrigt så har ju alla här kommit med bra förslag, tycker jag. Vi vill satsa på skolan självklart. Alla vill satsa på skolan självklart, säger de. Vi får väl se hur de satsar på skolan då. Nu vill jag att ni plockar upp ja och nej-skyltarna. Så ska vi... Ni får svara lite snabba frågor här. Är alla redo? Ja. Mm. Och det här är inte bara skola, utan det handlar också om förskolan. Och det här är en fråga som handlar om det. Ska det finnas ett absolut tak på hur stora barngrupperna i förskolorna får vara? Ja, det blir svårt. Nu ser jag inte riktigt där borta. Det är ja nästan över. Varför finns det inte det idag då? Kan man fråga sig. Anders Almgren. Vi har haft ett tak innan som är beslutat av fullmäktige. Men sen har ju ett fullmäktige som består av faktiskt en majoritet av sverigedemokrater och borgare sett till att vi inte har tillräckligt mycket pengar för att nå det. Lund var känt i hela landet för 11-16-målet. Max 11 barn i småbarnsgrupperna och max 16 för de äldre. Det är en fantastisk målsättning vi hade och som vi också uppnådde. Men tyvärr inte längre. Filip Sandberg, du var en av de som inte sa definitivt ja. Alltså, egentligen är ju ett viktigare mått är ju personaltätheten. Jag tänker till exempel på mina döttrars förskola. Då har man ju en samling på morgonen och sen delar man ju upp i mindre grupper under dagen med olika teman till exempel. Och då är det svårt att mäta bara med barngruppens storlek. Sen vill jag bara säga att de som har lagt allra minst pengar i sin skolbudget, det är ju faktiskt FI och SD. Så när de pratar om olika satsningar så blir jag
faktiskt väldigt förvånad. Då låter vi Fie svara på det. Jag har inte talat om olika satsningar just nu, men vi tittar på helheten i en budget också och tittar på det totala vi för in. Vi tittar på att vi tillför skattemedel och vi tittar på hur vi omfördelar de här medlen också och vilka delar i skolan och i förskolan vi satsar på. Sverigedemokraterna, Hans-Olof Andersson, är det ni som satsar minst på skolan som Filip Sandberg påstår? Nej, vi satsar väldigt mycket pengar. Ni kan själva titta på budgeten. Vi är de som inte vill hålla på och styra ner verksamheterna. Men jag måste ju påpeka att det är väldigt roligt det här att de som påstår sig styra och kallar sig majoritet är hjälplösa och inte får igenom sina beslut. Då får de antingen avgå eller så får de prova någonting, nämligen att förhandla med alla andra parter. Och då kanske de kan få igenom mer beslut. Vi tar upp skyltarna igen faktiskt så att vi håller tempot uppe. En annan fråga som har varit mycket omdiskuterad på sistone handlar om fritt sök. Det är alltså hur man söker till gymnasiet. Och idag är det så att elever i hela Skåne och en stor del av Blekinge kan söka i hela den här regionen och tas in. Och detta har gjort att Lund är en väldigt attraktiv stad för att studera i på gymnasiet. Det finns de som tycker att Lunda-eleverna trängs undan. Och då frågar jag, ska Lunda-eleverna ha förtur till Lunds gymnasium? Här var det en ganska tydlig splittring. Men jag ser Alliansen säger nej. Sverigedemokraterna är tveksamma. Anders Almgren, det här var ett förslag som visserligen har nämnts tidigare men som Socialdemokraterna lanserade här om veckan. Och samtidigt så har vi i Sydsvenskan kunnat berätta att det rörde upp ilskna känslor i grannkommunerna. Och faktiskt så har Lunds kommuns egen utbildningsdirektör dömt ut det här förslaget. Var det genomtänkt? Ja, det är väldigt genomtänkt. En tredjedel av eleverna i Lunds kommuns kommunala gymnasieskola är Lunda elever. Två tredjedelar kommer från andra kommuner och vi välkomnar elever från andra kommuner. Det handlar om att kanske ungefär en 250 Lunda elever per år inte kommer in i våra gymnasieskolor. Om vi så hade kunnat skapa en garanti för de här så hade tusentals och åter tusentals elever från grannkommunerna också fått plats. Och vilken är anledningen att man kommer hit? Jo, det är för att vi satsar på riktigt bra skolor. Och varför kan vi ha riktigt bra skolor? Jo, det är för att ni som skattebetalare är beredda att betala till en bra skola. Med vilken anledning ska ni fortsätta betala till Sveriges bästa gymnasieskolor om era barn inte kan gå i dem? Vi låter Filip Sandberg svara på det. Du sa nej. Ja, vi vill ju samma sak som Socialdemokraterna i detta. Det vill säga att alla Lundaelever ska få gå på Lunds skolor. Men vi vill nå dit på ett annat sätt genom att bygga ut med fler kommunala gymnasieplatser och fristående gymnasieplatser. Och det är ju därför vi också bygger en femte kommunal gymnasieskola nu. Sen ska man ju veta det här med omförhandling. Alltså, dels så skulle det kräva en väldigt stor administration för kommunen. För då måste kommunen teckna ett avtal med varje elev och den personens hemkommun, vilket gör att man får bygga upp ett helt kansli för det här. Och sen så, det här med omförhandlingar, det är ju inne nu även på internationella planet. Vi river upp Parisavtalet och Iranavtalet och allt vad det är, så får vi ett mycket bättre avtal efter det. Men faktum är ju att det är sällan som man drar sig ur ett avtal på det sättet att man tjänar på det, utan då blir båda förlorare istället. Karin Svensson-Smith. Absolut dialog med grannkommunerna, men riva upp avtal. Ja. Vi låter Karin Svensson-Smith svara. Alltså, vi ska vara väldigt glada över att vi har så bra skolor i Lund, men vi måste också ha en diskussion med kommunerna i resten av Skåne. För det är inte bra vare sig för Lund eller resten av Sverige att det blir så väldigt uppdelat. Och då måste man ju fundera på vad kan man göra för att också andra kommuner ska ha bra skolor och samtidigt att man garanterar eleverna en plats där de behövs. Frågan är komplicerad, men det är ju dags att ta upp en diskussion om det nu, för det är många elever som är oroliga vad de ska ta vägen. Och vi har ansvar både för Lund, men jag vill säga att vi har ansvar för en större del av världen än så. Börje Hed för Nya Lund har ju också drivit den här frågan. Varför tycker ni att det är en bra idé? Ja, alltså det är så att det nuvarande systemet kommer att haverera om vi inte gör någonting. Vi har alltså en ökning från 40 000 till 50 000 gymnasister som går i skolan i Skåne. Väldigt många är intresserade av att gå i Lund. Vi kan se effekten redan nu när man i nästan panikartat bygger en ny skola för att husera de eleverna som kommer hit. Till skillnad från Anders Almgren har vi dock ett konkret förslag. Och det är att vi bildar ett nytt samverkansområde
som består av Lund och de närliggande kommunerna, till exempel Kävlinge, Lomma, Burlöv, Staffanstorp. Och det blir då ett samverkansområde som där alla har lika rätt att komma in på gymnasiet. Sen blir det precis enligt skollagen en andra omgång med intagningar från övriga elever i Skåne som då får gå på de platserna som finns kvar. Och då tvingas inte Lund bygga nya gymnasieskolor. Hedda Andersson gymnasiet kommer att kosta 700 miljoner kronor. Och de har redan startat gymnasiet trots att den skolan där den ska byggas har man inte rivit byggnaden ens en gång från Svalundsskolan. Den här politiken kommer inte att fungera. Något måste göra. Kommer det inte att fungera, Christer Wallin? Du tycker annorlunda än Börje Hed här. Ja, det gör jag. Därför att det är ju så att vi har ju satsat väldigt mycket på det här med fritt sök. Alltså 60% av eleverna är ju redan utifrån andra kommuner än det vi har här. Det är ju oansvarigt att sätta igång att bygga Hedda Andersson gymnasiet i en tid när Anders Almgren egentligen vill bli av med underlaget. Jag tycker det är mycket märklig hantering överhuvudtaget. Vi låter Anders Almgren svara på det. Är det så att du vill bli av med de andra eleverna? Jag har varit väldigt tydlig med detta. Det är såklart att vi inte vill att 2/3 av platserna gapar tomma i våra gymnasieskolor. Vi välkomnar gymnasister till Lund från hela Skåne och Blekinge och vi är beredda att ta det ansvaret. Men låt oss då för Guds skull, ursäkta uttrycket, se till att vi kan ge våra egna gymnasieelever också plats. Jag ställer mig än en gång frågan, varför ska lundaborna år efter år stå upp och se till att vi har landets bästa gymnasieskolor men utan att vi vet att våra elever får gå där? Hans-Olof Andersson, det är så Sverigedemokraterna har ju i många av frågorna den här mandatperioden varit vågmästare och här, om jag minns rätt, visar du både ja och nej. Vad menar du med det? Alltså, det här är verkligen att det inte finns ett exakt ja eller nej. Det är så här, vi kan ju inte ha till slut en utveckling där alla Skånes gymnasister ska gå i Lund, om det går mot det. Det är fullständigt omöjligt att man får lägga ner gymnasierna i småorterna. Så det här måste ju vara en blandning av marknad och planekonomi. Och sen måste man ju fråga sig, varför lyckas inte många andra kommuner attrahera sina elever att gå hemma utan så många går i Lund? Det måste ju lösas. På lång sikt kan vi ju inte ha en gigantisk gymnasiependling som egentligen inte behövs från kommuner som är tillräckligt stora för gymnasiet. Det ska inte behöva vara så att ett elever ska tvingas åka till en annan kommun mot sin vilja. Och jag tror att det enda sättet vi kan lösa detta det är att antagligen hitta de problem som finns i avtalet och förhandla om det. Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet har ju varit emot fritt sök redan tidigare om jag inte missminner mig. Varför är ni emot det? Vi vill att det ska finnas många olika skolor, många olika gymnasieskolor i Skåne. Vi ser idag en koncentration till Lund och Malmö. Det blir lite som i början av 60-talet när mina föräldrar började läsa på gymnasiet att man var tvungen att transportera sig väldigt långt och till och med kanske flytta. Det systemet vill vi inte ha utan vi vill att man ska kunna gå kvar i gymnasiet på den orten som man bor. Vi tror att det är bra för eleverna när man slipper pendla. Vi tror att det är bra för kommunerna, för orterna att man har sina 16-åringar kvar i skolan, kvar i kommunen under dagen. Det är bra för det lokala näringslivet. Och vi ser inte att Lunds kommun kan bygga en 16-17 gymnasieskola. Vi har inte någon bra plats för det. Och det kostar, som Börje sa, ungefär 700 miljoner om det ens stannar där att bygga en gymnasieskola. Vi tycker inte att det är rimligt att Lund bygger fler. Tack så mycket. Vi lämnar det här ämnet nu och går vidare till nästa. Ja, från skola går vi över till fritiden och kulturen. Upp med skyltarna nu. Är ni redo allihopa? Ska Lund införa kulturcheck? Ja. Där fick du upp den, Christer. Ja, det ska vi se. Okej, nästa fråga. Ska biblioteken på Järnåkra och Nöbblöv öppnas igen? Jaha, det här var minsann en stor majoritet för att öppna upp biblioteken på Järnåkra och Nöbblöv igen. Behövs det ett badhus i de östra kommundelarna, till exempel i Dalby? Inomhusbad. Förlåt? Ett inomhusbad, ja. Utomhus finns ju redan. Inomhusbad, ja. Här var det lite mer splittrat. Ja, under den här mandatperioden så har ju folkbibliotek lagts ner och då är ju frågan, hur är det förenligt med kunskapsstaden Lund att lägga ner bibliotek? Och jag tänkte, Karin Svensson Schmidt, att du skulle svara på den frågan. Alltså, problematiken är ju att även om S och MP har suttit i styret så har vi inte rått över majoriteten när det gäller skatten.
Vi måste ha inkomster och utgifter som möter varandra. Och får vi inte möjlighet att se till att göra det så blir det ju en del nedskärningar som vi inte har önskat. Biblioteken är mötesplatser för människor. Vi vill ju att de ska vara öppna mer. Att man ska kunna göra mer saker än det traditionella låna böcker. Att man ska ha tillgång till datorstöd. Att folk ska kunna mötas på biblioteken. Så vi beklagar djupt de inskränkningar och nedläggningar som har varit och har för avsikt att om vi får väljarnas förtroende kunna utöka biblioteksverksamheten istället för att lägga ner. Anders Almgren. Ja, vi har ju haft ett... Jag tycker man ska ta ansvar när man har fått ett ansvar. Det är såklart att vi i Socialdemokraterna och Miljöpartiet har försökt ta så mycket ansvar vi har kunnat när mandatperioden. Men just vad det gäller kultur- och fritidsnämnden har det varit väldigt märkligt. Och ni kan själv kolla i googla detta och sånt. Alltså det har varit den delen av kommunens verksamhet som har varit hårdast ansatt av borgerliga nedskärningar. Och samtidigt har de så fort konsekvenserna av det har låtit höra om sig i form av bibliotek och annat så har man klagat högt. Jag tycker det har varit en direkt oärlig politik från alliansens sida. När man har riktat nedskärningar så riktat mot kultur som drabbar barn och äldre. Och sen samtidigt så är man den första kritiken när man får se konsekvenserna av sin egen politik. Jag vill gärna ha klara besked här. Är alliansen beredda att satsa, trots att ni inte har med budgeten, är ni beredda att satsa på biblioteken och kulturen nästa mandatperiod? Christer Wallin får svara på det. Ja, det är märkliga påhopp. Vi har ju varje år haft lite större kultur- och fritidsbudget än vad S och MP har haft. Men vi har haft dem riktade på lite annorlunda områden. Vi vill ju se en kulturcheck till exempel. Och vi tycker att den är oerhört viktig som en frihets- och en valfrihetsreform inom det området. Och också en reform för att få upp farten på när det gäller det fria kulturlivet. Biblioteken, de går ju upp och ner i behoven. Om det bara är 30-40 stycken som besöker det på en vecka, ja, då måste man kanske börja fundera på om det kanske ska ligga någon annanstans. Och just Järnåkra och Klostergården ligger relativt nära varandra. Jag tror att vi skulle behöva öppna ett uppe på Östertorn till exempel istället. Så att det gäller att placera ut dem så det är lagom mycket. Det här har vi hållit på med sen jag satt i kultur och fritid i början på 2000-talet. Och då, redan då pratade man om att det var för litet underlag på Järnåkra. Filip Sandberg. Jag ser fram emot att Sydsvenskan efter detta gör någon faktagranskning där man kan se att det här stämmer ju inte som S och MP säger. Dessutom är det ju intressant att de går i opposition mot sig själva. Vi liberaler har ju jobbat mycket, lagt förslag på hur man ska finansiera att vi har kvar biblioteket på Nöbbelöv och Järnåkra, men vi blev nedröstade. Ni hade ju en artikel i Sydsvenskan den 9 augusti på webben som sammanfattar kulturpolitiken i Lund de senaste 4 åren med ja, ungefär mycket snack och lite verkstad. Och det är ju det vi har sett på område efter område den här mandatperioden. Och jag är övertygad om att med de förutsättningarna Lund har så kan vi prestera mycket bättre än så här. Anders Almgren, mycket snack och lite verkstad. Det stämmer ju inte det här att de har haft mer pengar i sin budget de här åren. I år i budget så hade de en liten skärv för kulturcheck på 3 miljoner. Samtidigt som jämförelse med Staffan så visar att den kanske kostar 20. Så det hade ju ätit ett hål på 17 miljoner bara där. Och det liberalerna vill finansiera kultur- och fritidsbudgeten är, det är att inträdet i konsthallen ska kosta 100-150 gånger. 100-150 kronor per gång. Kommer folk att betala det? Det är ju helt orealistiskt. Inte heller sant. Alltså, vi tror att det grundläggande problemet i det här är att vi har en gemensam kultur- och fritidsnämnd. Vår uppfattning är att den här nämnden ska delas i två. En fritidsnämnd och en kulturnämnd. Och det där skälet är också till att det har hänt så lite, den förlamningen som har varit. Men vi ser fram emot nu att Stadshallen ska bli ett kulturhus där vi sitter nu. Det ska inte bara putsas upp och målas om. Utan vi ska göra en stor satsning på ett kulturhus och det kommer att påbörjas nu tror jag, i oktober. Så att det ser vi fram emot. Maja Grubelic. Ja, jag tänkte återgå till den ursprungliga frågan. Nöbbelövs bibliotek är mitt hemmabibliotek. Där är jag uppvuxen. Där har jag sedan jag började grundskolan tillbringat otaliga timmar med att läsa och att befinna mig i en miljö som är både kostnadsfri och kravlös. Och där man kan ha som mötesplatser i andra former också. Alltså kultur, vi ser kultur som en otroligt viktig demokratibärare i ett samhälle och som också kan sammanföra. Vi avsatte medel för en inkluderingskoordinator inom kultur- och fritidsnämnden därför att vi vill bredda den kulturen också, att den inte ska vara ensidig. Kulturcheck säger vi absolut nej till. De pengarna kan gå raka vägen in i kulturskolan istället så att fler ungdomar har möjlighet att gå, för avgifterna är ganska höga idag. Agneta Lindskog. Ja, men kulturcheken ska ju just möjliggöra för alla elever att få del av kulturen. Även om man kommer från hem som har dålig ekonomi.
hur många kommer in på kulturskolan. Vad jag vet så är det långa köer dit. Det är inte att vi inte tycker om kulturskolan, men den räcker inte. Och jag kan inte se någon som helst orsak till att barn eller ungdomar inte ska kunna få välja precis det intresseområde som de själv vill med en kulturcheck. Ja, om vi tittar på just kulturchecken så beslutades det ju för ett år sedan att den skulle införas, och vi har fortfarande ingen kulturcheck. Jag ställer frågan till dig, Anders Almgren. Varför har det inte blivit så? Ja, jag vet inte hur många gånger alliansen har ändrat sig. Först hette det kulturcheck och sen skickade de själva tillbaka den för det skulle göras om. Och sen när vi var redo att ta beslut i fullmäktige då skulle det skickas tillbaka igen, för då skulle det heta musikcheck. Så jag kan säga att vi har hanterat den där frågan så raskt det har kunnat gå. Men man har ju själv från alliansens sida när man la förslaget inte riktigt vetat vad det är man eftersträvar. Och som sagt, man kan inte få någonting som kostar 20 miljoner genom bara lägga 3 miljoner. Jag tycker det är djupt oärligt mot lundaborna. De får inte veta vad ni tar pengarna. Är det ni som har stretat emot, som Almgren säger? Nej, det tycker jag verkligen inte vi har gjort. Utan det är så här att om man ska ha en kulturcheck så är det ett större område som det täcker. Och då gjorde vi så här att då börjar vi med musiken. Vi tar en musikcheck. Och det tycker jag är alldeles ypperligt. Det finns grannkommuner här som man har en musikskola där man har en privat alternativ. Man kan få välja ett privat alternativ, en privat lärare. Och jag tycker man ska få göra det. Vi har många elever som går på de fristående musikskolorna. Jag tycker det är helt fantastiskt att vi kan genomföra musikcheck, för det är ju faktiskt beslutat att vi ska göra det. Så jag ser ju fram emot att man i alla fall följer upp de fattade besluten, för det här är ett beslut. Och jag menar, det här måste väl ändå bli verklighet. Hans-Olof Andersson, Sverigedemokraterna, vill du kommentera detta? Ja, alltså, ibland undrar man lite så här, om istället för att vi har majoritet och opposition i den här kommunen så har vi opposition och obstruktion. Det vill säga de som skulle genomföra saker och styra gör inte det som ska genomföras. Vi har röstat igenom att vi ska ha musikcheck. Hur mycket det kommer att kosta på lång sikt vet vi inte, men vi har börjat med en siffra på några miljoner. Och tanken är då att det ska alltså vara jämlikt var man går sin musikskola, för alla får inte plats i den kommunala. Så de som vill gå på privata eller föreningsdrivna ska kunna få del av den kommunala subventionen när de går på en annan musikskola. Det är ju självklart egentligen. Så det är klart vi ska ha detta. Schmidt, ja, alternativt använder man pengarna till att korta köerna så fler får tillgång till kulturskolan. För det är ju bevisat så att den funkar ju jättebra i Lund. Vi har väldigt många som fått chansen att växa och skapa identitet och bli duktiga via den. Så det är verkligen ett område vi vill satsa på framöver så att köerna kortas och fler får tillgång till kultur. Filip Sandberg. Ja, vi behöver ju både en bra kommunal kulturskola och också möjligheten att korta köerna så man kan vända sig till privata anordnare om man hellre skulle vilja det. Sen så håller jag med om att i och med att fullmäktige sa ja till musikcheck, men sen i nämnden där de rödgröna styr så har man inte velat genomföra detta, så kan inte jag tolka det på något annat sätt än faktiskt obstruktion. Vänsterpartiet, Hanna Gunnarsson. Vi har flera beslut i kommunen som kommunfullmäktige har fattat som sedan inte genomförs. Vi har till exempel fått in en motion om delade turer. Men kulturskolan, det är otroligt viktigt att vi minskar på avgifterna i kulturskolan. Vi har satsningar både i vår budget och i vår kommunala budget och i vår nationella budget för att faktiskt kunna minska avgifterna. Det är väldigt dyrt att gå på musikskolan idag och det gäller på kulturskolan. Och vi ser ju att de avgifterna gör att alla barn har inte möjlighet att ta del av den verksamheten. Och vi tror inte att det blir bättre av att vi har flera privata alternativ i kulturskolan, utan det blir istället en större uppdelning och mindre möjligheter att faktiskt ge alla barn och elever den här möjligheten med kulturskolan. Anders Almgren, vill du kommentera? Ja, jag tycker det är en rätt allvarlig anklagelse att vi har bromsat detta. Det kom fram ett färdigt förslag till kulturcheck till fullmäktige. Och det tyckte inte alliansen om. Det stod de fritt att lägga ett annat förslag där och då. Istället skickade man tillbaka till första instans och säger att vi ska ha musikcheck. Jag tycker det är så klart att fattade beslut av fullmäktige ska genomföras oavsett om jag tycker de är bra eller inte. Jag blir faktiskt bestört att ni anklagar oss för att bromsa den här frågan när ni själva har skickat tillbaka den. Ja, Kristdemokraterna, har ni en kommentar på detta? Ja, det är för det första inte alls ovanligt att man skickar tillbaka för mer utredning. Men summan av kardemumman blev ett beslut i fullmäktige. Den demokratiska församlingen i Lund bestämde sig för att vi skulle ha en musikcheck. Och fortfarande finns den inte. Jag tycker det är ett allvarligt problem. Anders Almgren, vill du kommentera det?
Nej, den finns ju inte, för ni har ju sagt åt utredning att starta om igen. Och jag kan säga, inom ramen för den samlade kulturen för barn, för vuxna och äldre, så är ju den här frågan, ni har ju fått hela de här fyra åren att bara handla om den här frågan. Och som sagt, ännu en gång, ni vet att det kostar 20 miljoner, ni lägger 3 miljoner. Jag tycker inte det är ärligt. Vi ska prata lite grann om ett badhus, ett inomhusbad i östra delen av Lunds kommun. Jag undrar, Hans-Olof Andersson, Sverigedemokraterna, Högevallsbadet, räcker det inte med det? Och ombyggnationen där blev ju inte så billig. Så hur tänker ni? Ge mig 2 minuter så ska du få fakta. Det får du inte. 2008 så byggde vi om Högevallsbadet för mycket, mycket pengar. När vi gjorde det så beslutade kommunfullmäktige att man ska också utreda behovet av ett badhus. Jag tror formuleringen var i de östra kommundelarna, alltså ett inomhusbad. Det var 2008. För att säga så här, att vi anser att man ska bygga det här badet när behovet finns. Men då måste vi ha hela faktaunderlaget baserat på befolkningsutvecklingen i östra delen av kommunen, som är baserat på hur mycket vi bygger och så vidare och så vidare. Så vad som behövdes var en gedigen utredning, också för att ta reda på plats och allt annat. Det är mycket jobb. Och då gjordes den här utredningen sätta igång, och 2016 tror jag det var, så kom det till kommunstyrelsen ett blygligt dokument från en av nämnderna som sa att utredningen har stannat av. Och av dokumentet kunde vi konstatera att den inte ens hade kommit igång efter 8 år ungefär. Så det är ganska trögt att få något att hända. Så vi har föreslagit att den här utredningen ska återupptas, och blev massivt nedröstade av de andra partierna. Så de som säger att de vill ha ett badhus i Dalby här, tycker jag minst om det kan gå med på att vi börjar utreda siffror, ekonomi, behov och allt. Hanna Gunnarsson, du ville kommentera det. Det går trögt, säger Hans-Olof Andersson. Ja, alltså det här tycker jag är en väldigt svår fråga, om man ska vara ärlig med det. Att ibland så står man inför frågor där man faktiskt skulle vilja säga ja. Men det är otroligt dyrt att bygga badhus. Det är komplicerade byggen, och det är komplicerat att faktiskt driva sen också. Jag skulle väldigt gärna vilja ha fler inomhusbad i kommunen, men vi hamnar också i situationer där vi måste prioritera investeringspengarna, och med tanke på hur komplicerat det var att bygga Högevall och hur dyrt det blev, så känner vi inte att det här är en investering som vi vill göra. Det finns andra saker, till exempel tillagningskök på förskolorna och skolorna, som vi hellre skulle vilja investera i. Filip Sandberg. Ja, för en gångs skull håller jag faktiskt med Hanna Gunnarsson i Vänsterpartiet. Men vi har ju sagt nej till inomhusbad i Dalby, därför att det är ju lätt att det blir inflation på badhus också i varje kommun. Och det kostar otroligt mycket att bygga badhus, och därför har vi valt att prioritera andra saker. Till exempel renovering av våra friluftsbad som vi har ute i byarna. Till exempel nya omklädningsrum vid idrottshallar i våra byar, och nya, till exempel en ny idrottshall i Dalby vid Påskagänget. Så att vi har valt att lägga prioriteringarna där istället, för det kommer ju också vara så att färre ska försörja allt fler. I alla långtidsprognoser vi ser för Lunds kommun framöver så är det ganska bekymmersamt, och då är inte ett inomhusbad i Dalby det som står överst på listan. Börje Hed, hur resonerar ni inom FNL? Ja, vi vill ju satsa stort på de östra tätorterna när det gäller befolkningsutvecklingen. Det är där vi vill se byggnationen, för att spara åkerjorden som finns runt Lunds tätort. Och blir det mer människor i Dalby och Södra Sandby, det är klart, då ökar ju också underlaget för ett bad. Sen måste jag hålla med Hans-Olof Andersson om en fråga, och det är att saker och ting tar otroligt lång tid i den här kommunen. Den här ridanläggningen som vi nu har beslutat om har tagit 10 år. Gymnastikanläggningen på arenan har också tagit 10 år. Och ändå när det har tagit så lång tid, så är det ändå in i det sista när det politiska beslutet ska fattas oklart hur det egentligen ska göras. Och det tycker jag är en sak som är riktigt dålig i kommunen, som måste förbättras. Anders Sandgren, det tar en otroligt lång tid här, säger FNL. Vad är din kommentar till det? Ja, det är inte så bra att det tar lång tid, men det handlar ju också om i vilket läge man startar. När skrivbordet är rensat och det ligger ett vitt papper mitt framme, och man inte tar över någonting i farten, då är det rätt knepigt. Vi la in en stor satsning nu i vår budgetförslag tillsammans med Miljöpartiet, som faktiskt gick igenom, en satsning på de utomhusbaden i de östra kommundelarna. Då röstade alliansen alla emot. Nu säger Filip Sandberg han är för. Jag tackar för det och hoppas det också gällande budgeten omprövas. Vad gäller badhus i Dalby så gillar vi inte de förslagen som säger att det badhus ska byggas och man ska riva det gamla utomhusbadet. Alla orterna behöver sitt utomhusbad. Vi tänker oss i nya stationsläget ett mindre inomhusbad som kan täcka hela de östra kommunerna. Tillsammans är de lika stor som vilken svensk kommun som helst. Det är såklart att vi på sikt ska ha ett bad i Dalby. Då lämnar vi kultur och fritid och går över till nästa ämne.
Och det heter klimat och miljö. Vi hade ju alla en het sommar och klimatet blev en het valfråga då. Miljöfrågor har alltid engagerat lundaborna och samtidigt så får Lunds kommun ofta utmärkelser och hamnar högt i rankingar vad det gäller miljö. Nu vill jag att ni tar upp ja och nej skyltarna igen, så ska vi ta lite snabba svar till att börja med. Ja, minns ni, för 2 månader sedan, då var det 34,3 grader varmt här i Lund. Det var det varmaste som någonsin har uppmätts sedan mätningarna började 1753. Vi har haft grillförbud, det har varit torka, vi har haft skogsbränder i Sverige. Och då frågar jag er, gör Lunds kommun tillräckligt för att hindra klimatförändringarna? Åtta av tio säger alltså nej. Då måste jag ju fråga Anders Almgren och Karin Svensson Smith. Jag frågar dig, Karin. Ni har ju varit med och styrt här i Lund. Varför gör inte Lund tillräckligt då? Nu är det ju så att vi har inte över 50% av rösterna, så att vi måste kompromissa med andra. Och det är saker och ting tar tid att göra. Och det är inte alla som är lika engagerade i klimatfrågorna som vi är från Miljöpartiet. Vi har ju det som vår huvudfråga. Så vi får inte igenom alla våra förslag och det är huvudanledningen till att det är det. Men nu säger ni att Lund ska bli världens klimatsmartaste stad. Hur ska ni fixa det? Ja, det dels handlar det om att bygga ut kollektivtrafik och cykelvägar så att vi kan minska på bilismen. Men det handlar också om att vi i en omvärld ser till att kollektivtrafiken till och från Lund blir bättre. Så att man i mindre utsträckning använder bil. Sen måste vi se till att kombinera det som är minskade utsläpp med det som behövs för att skydda staden från den klimatförändring som redan finns. Vi behöver plantera väldigt många nya träd för att ge svalka. Och som också kan hantera staden när det kommer att regna mycket. Så det är väldigt många förändringar. Det är många frågor. Christer Wallin, jag minns inte, svarade du ja eller nej här? Du sa... Om vi gör allt vad vi kan? Eller? Ja, gör tillräckligt. Nej, jag tycker vi kan göra mer. Vi måste göra mer. Och det tror vi alla är överens om. Det som är intressant här när... Vad Karin Svensson Smith säger, det är ju att det faktiskt är så att vi står bakom de målen som de har föreslagit. Vi har inte sagt nej till dem. 2030 fossilbränslefri kommun, halverat till 2020. Det var vi på väg mot när vi styrde, men idag är vi inte på väg mot det. Det är tveksamt om vi klarar det. Nära nollutsläpp 2050. Det är frågor som vi ställt bakom. Hade man kommit fram med tuffare eller bättre förslag så hade vi kanske varit med på dem också. Men under den här perioden har det inte kommit några sådana. Anders Almgren får svara på det. Är det som Christer Wallin säger att det bröts den goda trenden när ni tog över? Ja, nu säger han fossilbränslefritt 2030. Eftersom det är 2020 som gäller så har ju krisen sänkt ambitionen med 10 år. Vi är Sveriges ledande klimatkommun. Vi har varit årets cykelkommun 3 av de 4 sista åren. Vi är bäst på hållbara transporter. Vi är årets återvinningskommun. Vi är årets avfallskommun. Världsnaturfonden säger att vi är näst bäst i Sverige på klimat. Så det är inte så att vi är dåliga. Vi är bland de absolut bästa i klassen. Men vi måste göra ännu mer. Och jag tycker det är sunt med den här självkritiken. Jag hörde några skratt här när många säger nej. Men trots att man är bland de absolut bästa så måste vi bli ännu bättre på det här. Maja Grubelic, FI. Ja, vi kan inte bygga den här staden runt en norm som säger att alla färdas i bil. Det håller inte. Det går inte överhuvudtaget och det vet vi. Framförallt alla här vet absolut om det. Det handlar om att bygga utifrån människor, inte utifrån bilar. Och det handlar om en kollektivtrafik istället för investeringar i form av stora infrastrukturprojekt som förstärker en bilnorm och tränger undan grönområden också, som vi hade talat om tidigare. Vi vill också bland annat verka för en vegetabilisk norm i skolor som också har en stor klimatpåverkan, en partikel- och fossilfri fordonsflotta i kommunen och direktiv kraftringen som vi är majoritetsägare av om en helt och hållet förnybar energiproduktion. Inga Kerstin Eriksson, är det bra förslag tycker du? Ja, jag tror att vi måste ha fler cykelvägar naturligtvis. Vi måste se till att få en kollektivtrafik där vi kan få olika busslinjer för de olika delarna av kommunen. Otroligt viktigt. Vi måste också på alla sätt och vis sätta pengar på att utveckla så att vi får bort våra utsläpp. För det är det som är problemet. Och problemet är egentligen inte bilarna i sig. För vi vet ju alla att bilarna måste vi ha. Åtminstone vi som bor lite utanför staden för att komma fram. Bilen är ett måste för väldigt många.
En annan sak som jag tycker är väldigt bra som Lund har gjort nu, det är att vi har fått ett klimatpolitiskt råd. Därför då kan vi titta på forskningen, kan se vad är det vi gör i Lunds kommun? Är det bra? Ska vi göra på annat sätt? Och de är då alltså ett oberoende råd. Och jag tycker det är otroligt bra att detta har kommit fram. Agneta Lindskog, du var en av få som svarade ja på att Lunds kommun gör tillräckligt. Ja. Hur menar du då? Jag tycker vi har ett väldigt bra klimatarbete. Vi arbetar med klimatet hela tiden och det är som de har sagt, vi är den bästa kommunen. Men klimatet är globalt. Och vad vi gör här, det påverkar i stort sett inte klimatet i stort. Är det så, Karin Svensson Smith? Vi behöver göra mycket mer och då gäller det att investeringar varenda gång de görs underlättar för lundaborna att välja bort oljedrivna transporter. Och det är vi inte överens om. Vi behöver se till att staden är sån att man kan förflytta sig på ett sätt som man inte påverkar klimatet. Och där finns det skillnader. Men det finns också likheter. Det är bra att vi är överens om vissa mål och då handlar det om att vi behöver öka takten. För efterfrågan, intresset från lundaborna är mycket tydligt och jag känner en stor skyldighet att vi ska leverera bättre lösningar. Och framförallt behöver vi göra staden grönare nu så att man kan klara allt varmare klimat, äldreboenden och många andra som inte har lika lätt att förflytta sig. Sen måste vi fortsätta dialogen med vår omvärld för transporterna är det största problemet och då behövs det både när det gäller gods- och persontransporter och andra lösningar och mer förnybara drivmedel, biogas och el så att de som verkligen behöver elen inte ska behöva använda fossila drivmedel. Vi släpper in Filip Sandberg. Ja, vi behöver göra mer både lokalt och globalt för att minska våra utsläpp och vårt ekologiska fotavtryck och det har ju sagts mycket bra saker här. Det ska ju vara enklare att leva klimatsmart. Vi behöver pendla parkeringar, mobila återvinningsstationer så att det blir lättare med återvinning och återbruk, bättre kollektivtrafik, cykelstråk och så vidare. Men när Miljöpartiet säger att de inte har fått igenom allt, ja, det beror ju på att vi inte är överens när det gäller att minska tillgängligheten i stadskärnan eller höja skatterna eller att man måste strypa Lunds ekonomiska tillväxt för att alla lundabor blir fattigare förbättrar ju inte vår miljö utan tvärtom med tillväxt får vi också en teknikutveckling, ny grön teknik, det ökar våra skatteintäkter som gör att vi har mer att satsa på, minska våra utsläpp och även välfärden. Hans-Olof Andersson, du tycker att Lund gör vad Lund borde göra? Vi har varit med, alltså jag ska modifiera det, vi är med på allra flesta beslut som har tagits i det här med klimatarbetet att vi går mot en fordonsfri flotta i kommunen. Fossilfri fordonsflotta heter det. Mm. Och vi är med på detta. Vad vi har opponerat oss mot det är de här totalt utopiska målen om att kunna ha fullständigt koldioxidneutralt några år framåt. Och det kommer inte att fungera på det sättet. Fortsätter man bara med mer och mer att försöka strypa alla former av koldioxidutsläpp så kommer vi ju börja stänga ner samhället till slut. Ja, men alltså det är faktiskt så att det är mycket dyrare och besvärligare för människor att inte göra någonting åt klimatet. Där har både Filip Sandberg och Sverigedemokraterna fel. Att anpassa sig däremot och få bort klimatskadorna, det är det som är sunt både för människor och ekonomi. Så att den motsättningen finns inte. Det finns inga ekonomiska argument för att inte få bort oljan. Oljan är dessutom en säkerhetspolitisk risk. 60% av oljeimporten kommer från Ryssland. Vem är nöjd med det? Inte vi i alla fall. Så vi försöker driva på. Och då ska man också respektera att många går. Det tycker jag är en underskattat sätt att ta sig fram utan fossila bränslen. Så vi vill separera cykelgångtrafikanter så att de som går ska känna sig trygga när de förflyttar sig i Lund. Vi tackar där. Nu vill jag att ni tar upp ja och nej för skyltarna igen. Och det är ju så att den här torkan har ju inte minst påverkat bönderna som tar hand om våra åkrar. Och det är ju så att Lund är omgiven av världens bästa åkerjord. Det finns ingen bättre i hela världen. Och ändå så växer staden fortfarande. Det byggs nya bostadsområden. Vi har Brunshög, vi har Södra Råbylund. Så min fråga är helt enkelt, ska det vara tillåtet att bygga på den allra bästa åkerjorden? Ja eller nej? Både och. Det var väldigt tvekan här. Alltså jag vill ha ett ja eller ett nej. Inte sådana där dubbla, då hade vi kunnat strunta i skyltarna. Då får det bli ja. Det blir... Anders. Ja,
Ja eller nej, Filip Sandberg? Nej, det går inte att säga ja eller nej. Det, är för... det blir ett ja då alltså. För att om man inte säger nej, alltså, så säger man ja. Vi ska vara restriktiva med att ta åkermark i anspråk. Men ett totalstopp, det tror jag inte på. Vi planerar ju både i Brunshög och vi skulle vilja bygga bostäder på Norränga. Men vi ska vara väldigt restriktiva med att göra det. Restriktiva, men inget totalstopp. Det är det vad du också menar, Anders? Här är jag helt böjd att hålla med Filip Sandberg i den här frågan. Men... om vi tittar då, jag ser att Börje Hed, du vinkar där och jag hade faktiskt just tänkt ge dig ordet. Ni vill ju inte bygga på åkermarken, ni driver det som en av era frågor. Ska inte Lund få växa mer då? Jo, Lund ska absolut få växa. Och det kan man göra på olika sätt. Vi föreslår ju att man ska bygga mycket mer i de östra tätorterna. Inledningsvis pratade jag om den nya stationsbyggnaden under jord. Det skulle frigöra 20 hektar om vi gjorde den stora satsningen. Det är också så att man kan förtäta Lund på ett förnuftigt sätt. Alltså få in fler som bor inne i Lund. Men vi tycker att den satsningen som alla partier har stått bakom, inklusive Miljöpartiet, att bygga villamattor i Stångby på den bästa åkerjorden som finns i hela världen, det tycker vi är oanständigt. Då måste vi låta Karin Svensson Smith svara på det. Alltså, jag måste erkänna att den senaste perioden är jag helt uppdaterad. Förra perioden satt jag i tekniska nämnden och reserverade mig mot all utbyggnad i Stångby. Så att jag blir lite svårt skyldig på den frågan. Men vi har ett aktuellt område när det gäller Höje, Ådalen och Källby. Det området är ju verkligen hotat av exploatering när man har fantasier om att bygga en väldigt stor stad där nere. Vi tycker det är helt okej att bygga på mark som redan är asfalterad. Men vi skulle hellre vilja ha ett kommunalt reservat för att skydda exploateringen i Hödalen. Både det gröna och åkermarken som finns. Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Vi behöver bygga fler bostäder. Vi har långa bostadsköer, framförallt här i Lund. Det som vi planerar måste planeras till att bli hyresrätter. Det måste byggas relativt högt. Vi kommer att gå in på bostäder senare. Så att, men jag tänker också att vi måste ha ett bostadsbyggande där kommunerna runt omkring oss faktiskt gör en gemensam krafttag i detta. För att om det är så att Lund ska lösa bostadsbristen i den här delen av Skåne själva så kommer det inte gå bra. Utan vi måste ha hjälp av de kommunerna som är runt omkring oss där åkermarken inte är lika bra. Så att de också bygger för hela regionen. Pendlingsavstånden är ju väldigt korta mellan våra kommuner. Anders Almgren, varsågod. Det är naturligtvis att man ska undvika att bygga på den goda jorden. Jag tycker det är en otroligt viktig princip. Men när man väl måste göra det ska man göra det bra. Det är därför till exempel Brunshög. Vi bygger då en stadsdel som inom några decennier har lika många människor som hela Trelleborgs kommun. Det är 40-50 000 tät innerstadskaraktär fullt ut. Så när man väl tar åkerjorden i anspråk, då ska man inte brygga några glesa villamatt, utan då får man använda den på bästa sätt. Och vad det gäller Stångby måste jag säga det. Direktiven är klara både från regionalt och nationellt håll. Ska man ha kvar järnvägstrafik till en ort, då måste den orten kunna växa. Och att Stångby var tvungna att växa, det beslutet togs egentligen när järnvägstrafiken kom dit och vi vill inte få bort järnvägen från Stångby. Christer Wallin, om jag såg rätt så var du en av dem som sa ja, ganska kanske den enda som vågade säga ja till. Nej, jag hade upp ett nej-skylt också, men okay. du var så sträng så jag tänkte jag får väl välja. Ja, det är ju så, vi är ju helt överens, alla partier tror jag, utom ett eller två här i den här församlingen, är ju överens med den översiktsplanen som vi håller på att ta fram, och där hushållar vi ju med åkermarken på ett sätt så vi är samtliga, inklusive Miljöpartiet, är helt överens om. Jag tycker det är viktigt att man håller sig till det i första hand. Och då tar man några få ytor som är åkermark, men man sparar samtidigt på den. Och sen vill jag ansluta till det att Stångby och Brunshög, det är kanske de områden där vi tar lite mark utanför och lite lantbruksmark kan man säga. Men annars de riktigt stora utbyggnadsområdena som väntar nu, det är ju Lund Södra och Öresundsvägen som är ungefär lika stora. Karin Svensson Smith försvarade. Alltså, den här sommaren har väl påmint oss om att mat och livsmedel är jätteviktigt. Och vi kan inte räkna med att importera från andra om torkan drabbar andra länder också. Vi måste ta vara på varenda kvadratmeter odlingsbar mark. Vi har den här kommunen som ger hög avkastning. Odlingslotter, åker och så. Så att vi måste ha ett helt annat synsätt. Du håller inte med Christer Wallins bild. Nej, av att ni varit överens om översiktsplan. Inga Kerstin Eriksson, jag släpper in dig. Ja, tack. Vi är ett parti som har sagt nej till att bygga på en högklassig åkermarken och vi har varit konsekventa med detta hela tiden.
Och vi kommer säga nej till mer byggnad i Stångby. Vi kommer säga nej till Norränga. Därför det är faktiskt så att det finns annan mark att bygga på i vår kommun. Vi kan bygga ute i de östra kommundelarna. Vi har inte den bördiga åkermarken där. Och det är som några sa här, vi behöver faktiskt det för livsmedelsproduktionen. Vi behöver få närproducerade produkter som jag hoppas att vi kan få till våra skolor och äldreboende. Och inte att vi får en massa transporter av matvaror som kommer från länder och där produkten inte har, är så fin som den som vi har från våra lantbruk. För vi har ett mycket, mycket bra lantbruk i vårt land och vi ska vara reda om dem även här i Lund. Och då tänker jag då på... Då passar det bra att gå över till nästa ja- och nej-fråga faktiskt, som jag skulle vilja att ni tar upp och gör skyltarna redo. Och mat, vad handlar det ju om? Det är ju så att Lunds kommun beslutade här om året att all mat som finns i kommunens verksamheter ska vara ekologisk. Och det ska den vara redan år 2020. Är detta ett bra beslut? Ja eller nej? Ja... Och nej, det är ju hälften där kan man väl säga ungefär. Maja Grubelic, varför är det bra? Därför att det går ju också i linje med det vi pratar om när vi säger pratar om en vegetabilisk kost, att vi utgår ifrån det som är norm. Det handlar också en stark koppling till klimat. Vi kan inte fortsätta att konsumera och producera, ha en köttproduktion som är i den takten vi har idag. Utan vi måste ställa om på alla plan och ha en beredskap för det. Varför säger du nej, Christer Wallin? Ja, därför jag tycker att det blir en konflikt som man inte utan vidare kan lösa. Därför att jag tycker i många fall är det viktiga med till exempel närproducerat istället. Jag vill säga att det lokala näringslivet kan få avsättning för sina jordbruksprodukter i våra verksamheter i första hand. Hanna Gunnarsson. Vi tycker ju att ekologisk mat är bättre. Det innehåller mindre gifter, har oftast, när det gäller köttet i alla fall, en bättre djurhållning och är mer etiskt bra. Och när det gäller den vegetabiliska kosten så är det visserligen mycket bättre att vi ställer om till mindre köttkonsumtion i våra offentliga verksamheter. Det gäller både skolor och äldreboende, men framförallt skolor. Och det gör vi idag. Vi har många kök som är väldigt bra på att laga med ekologiskt och laga med vegetarisk mat. Och vi vill fortsätta den utvecklingen. Filip Sandberg. Jag brukar ta det här exemplet med äpplena. Alltså 98% av alla äpplen som finns i Lunds kommuns verksamheter, det vill säga äldreboenden, skolor och så vidare, det är importerade ekologiska äpplen från Polen och Italien. Det leder alltså till högre utsläpp. Man slår ut lokala producenter. Det leder många gånger till högre kostnader. Därför så menar jag att det är väldigt olyckligt att politiken sätter ett sånt mål. Det ska vara 100% ekologiskt. För en ekologisk vara kan vara bättre, men det behöver inte vara det. Och jag skulle vilja trycka mer på närodla till exempel. Det fanns ett intressant förslag i Strängnäs kommun där folk som hade äpplen i trädgårdarna till exempel som låg och ruttnade som man inte skulle använda, kunde man samla upp och lämna in till förskolor, och så gjorde man äppelmos av det till exempel och på äldreboendena. Och, alltså att vi tänker med de banorna tycker jag hade varit bra, inte att vi från politiken går in med den här klimatfrihetligheten. Vad säger du om det? Ja, vi socialdemokrater är också en jättestor vän av närodlat. Det är bara att Sveriges riksdag har begåvat oss med ett regelverk som gör att vi inte kan upphandla på att det är nära. Vi kan upphandla på att det är ekologiskt. Vad det gäller målet om 100% ekologiskt så har fattats det av alliansen. Det vi har beslutat är att inte ändra det. Och jag tycker ungefär känn på en del andra målsättningar. Målsättningar för skolan är att alla ska få godkänt. Målsättningen i trafiken att det inte ska vara några dödsfall. Jag tror det är väldigt svårt att säga att målsättningen ska vara 20% ekologiskt. Det är såklart vi ska sträva mot det. Sen kommer det bli en del andra upphandlingar, det kommer bli en del andra beslut. Men det är såklart att vi inte ska säga att vi ska ha en viss andel inte få vara ekologiskt. Tack, vi bryter här och vi ska fortsätta prata om bostäder, men vi ska också lägga till trafik och stadsbyggnad. Var ni med era ja och nej frågor eller skyltar igen? Ja, upp med dem. Det är ju så att det finns en fråga som de här politikerna, eller kanske inte alla utav dem, men de politiker som sitter i fullmäktige pratar om varenda möte trots att det inte finns på dagordningen. Och jag tror att ni vet vilket det är. Det är en fråga som Lundabor också har pratat mycket om. Det handlar om spårvägen.
Just nu så byggs den ju här uppe, men jag vill ha svar på framtiden. Ska vi planera fler spårvägsetapper, ja eller nej? Ja eller nej, vi vill ha Maja Grubelic, vad säger du? Nej där. Tvekar. Det var jag, var det jag här på den här flanken så att säga. Mm. Vi går faktiskt inte djupare in i den. Ni har pratat om den så mycket annars. Så att jag går in på ett annat förslag. Man behöver ju inte åka spårväg. Man kan också åka buss till exempel. Och häromdagen så lanserades det ett förslag att om man fyllt 70 år så ska man få åka buss gratis. Idag är det 75 år som gäller. Och också att om man går i skolan och är ledig, alltså på loven, att man ska få åka buss gratis då. Det här var ett förslag som kom från ett av partierna här. Vem säger ja till det här? En väldigt velighet. Ja, nej här. Jag kan nog faktiskt godkänna det, för det är ju egentligen två förslag. Så jag förstår att det kan vara så att man säger ja eller nej. Men det här var ett förslag som lanserades av Socialdemokraterna. Varför är det så bra det här, Anders? Borde inte skollediga ungdomar till exempel kunna cykla istället för att åka buss? Om vi tar det i turordning, den här satsningen på 75 plus fria bussar har vi socialdemokrater tillsammans med de flesta allianspartierna stött redan från början. Och det har fungerat otroligt bra. Äldre tar sig ur ensamhet, man umgås med sina vänner, man tar del av kulturutbud. Det har varit en väldig satsning på att man upp i högre ålder också blir aktiv i samhället. Och det har funnits en orättvisa att de som är 70 år och i samma läge som pensionärer inte har kunnat åka med. Så nu ger vi dem chansen och varit väldigt välkomna. Vad det gäller skolungdomarna så är det väldigt viktigt att säga att detta gäller hela kommunen. Detta gäller fria resor på loven för barn som bor i Veberöd in till Lund och vice versa. Och det är också ett sätt till skolungdomar i allmänhet, men inte minst från folk med familjer som kanske inte riktigt har den där ekonomin att man åker iväg på den där semesterresan. Att man kan åtminstone ta del av allt det utbud som finns inom kommunen under skolan, under samtliga lov under året. Och det är faktiskt i den kommunala ekonomin är det ingen enorm kostnad, och sett till per resa så får vi väldigt mycket för pengarna. Hans-Olof Andersson, ni har ju haft ett annat förslag hur ni vill förändra det här. Du säger nej till det här om jag såg rätt. Vi ser det inte så här som att alla över 75 behöver gratis bussresor i Lunds kommun, utan många av dem har möjlighet att själva betala sina resor. Däremot så tycker vi att man kan ha ett system med alla över 65 år och upp till 200 000 i årsinkomst kan få detta. Så att det träffar den grupp som behöver det. Sen när det gäller ungdomarna så är det faktiskt så att vi har inte tagit ställning till det ännu. Jag ska vara ärlig att säga det, att det måste vi ha siffrorna på vad det skulle kosta och titta på det så. Inga Kerstin Eriksson, vad säger du om de här förslagen? Ja, jag tycker när det gäller om vi har möjlighet att sänka till 70 så tycker jag det är bra. För det har varit mycket uppskattat att vi har haft fria bussresor för 75. Så att jag är positiv till att vi vidare tittar på det här förslaget. Därför det har varit mycket, mycket gynnsamt med det som vi redan har idag. När det gäller ungdomarna så vill jag faktiskt också titta på det förslaget. För jag tycker ändå att det här med att alla i kommunen, det är väldigt trevligt. Vi pratar väldigt mycket nu om hela kommunen. Och det är någonting som Centerpartiet alltid gör, att hela kommunen ska leva och utvecklas. Här har vi möjlighet att låta ungdomarna träffas. Och de har då möjlighet att åka kollektivt. Börje Hed. Jag är 67 själv, var 3 år kvar i så fall, men jag känner mig inte riktigt i behov av den subventionen om jag ska vara ärlig. Då finns det en viktigare sak att göra, och det är att det finns en stor orättvisa idag mellan de som bor i de östra tätorterna och de som bor i Lund. I Lund åker man för 25 kronor. Dalby kostar 35 och Genarp kostar 50 kronor. Vi vill göra Lund rundare och ha en enhetstaxa i hela Lund, precis som man har i hela Malmö. Det tycker vi är en betydligt mer angelägen reform. Karin Svensson Smith. Man måste också se trafiksäkerhetsaspekterna av det här. Det finns en könsskillnad i det här med bussåkande. Jag har träffat så många kvinnor som säger wow, nu äntligen kan jag åka ut tillsammans med min man och övertala honom kanske att han inte kan ta bilen alla gånger utan vi kan komma ut på andra ställen istället. Så den aspekten ska man inte förglömma. Sen tror jag också att det handlar om att se mer av den egna kommunen. Jag tror man blir lite hemmablind och det här lockar fler att åka.
Sen är det viktigt för ungdomar att komma ut och inte vara begränsade av att föräldrarna kör dem om de ska längre sträcka. Och det är en viktig frihetsfråga för yngre människor. Då går vi över just faktiskt till en fråga som handlar om att köra. För att ja, man behöver inte åka spårväg, bara åka spårvagn och ta buss. Man kan ju också köra bil. Och då är det så, jag vill ha en ja och nej fråga igen. Så var beredda. Ska vi ha fler parkeringsplatser i centrum? Ja, säger ni de flesta. Fler parkeringsplatser här. Agneta Lindskog, detta är en fråga som ni bland annat har drivit i Kristdemokraterna. Varför tycker du att detta är bra? Dels är det en tillgänglighetsfråga för människor med funktionshinder och människor som vi just pratade om som kommer från de östra delarna av Lund. Man måste kunna ta sig in i stad. Men sen så vill vi bevara den levande innerstaden. Tar man bort parkeringsplatserna så försvinner affärerna. Mycket enkelt. Alltså det är bara så. Och man kan inte åka kollektivt hem när man har varit och handlat i Lund. Alltså då behöver man ju två säte. En för sig själv och en för allt bagage. Det går inte. Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet. Man kan definitivt åka kollektivt hem när man har handlat i Lund. Det gör jag ofta. Om man har en sån här Dramatenvagn till exempel så får man jättemycket grejer. Den är väldigt lätt att köra. Jag bor ganska långt från Lunds stad. Jag bor i Revingeby. Det går alldeles utmärkt att åka bil en kortare sträcka in till Södra Sandby och sen ta bussen därifrån. Vi behöver inte fler parkeringsplatser. Vi behöver mindre parkeringsplatser. Och de parkeringsplatser som finns ska vara för de som har det svårare att ta sig fram. De som har funktionshinder eller som är äldre eller så. Vi måste sluta tro att vi kan köra bil precis hela vägen fram dit vi ska. Samhället håller inte för det. Anders Almgren, du vill ha fler parkeringsplatser? Det behövs fler parkeringsplatser i centrum. Centrum måste vara tillgängligt för alla trafikslag. Det är betydligt bättre att någon som är ute och letar en parkeringsplats hittar en plats och ställer bilen än att bilen håller på att cirkulera och cirkulera och cirkulera. Inte minst tror vi på att vi måste satsa med mycket parkeringsplatser just runt centralstationen. För det kommer resandet kommer att öka väldigt mycket. Och den parkeringen kring centralstationen kan också bli väldigt bra parkeringsplats för handel och annat. Och här är din koalitionspartner på ett helt annat spår, säger jag. Alltså det är ju inte fullt i de parkeringshus vi har i centrala Lund. Jag värnar verkligen också om centrala Lund, så det handlar inte om att ta bort, men vi har så det räcker. Vi behöver däremot väldigt många fler cykelparkeringsplatser så det blir ordning och reda på gatorna och att man vet att cykeln är där när man kommer hem igen. Det behöver vi satsa mycket mer på och det är en tillgänglighetsfråga också. Filip Sandberg. Ja, alltså, vi vill ju prioritera gång- och cykel- och kollektivtrafik. Sen så styr vi gärna om så att det blir fler parkeringar i parkeringsgarage till exempel än ute på gatorna. Att helt ta bort parkeringar eller att minska parkeringsplatser, det tror vi är olyckligt. För att det är inte som nästan alla miljöpartister bor ju centralt i centrala Lund. Men vi som bor lite utanför och som kanske är småbarnsföräldrar eller många äldre som kanske har begränsad rörelseförmåga eller många funktionsnedsatta, då är faktiskt bilen jätteviktig. Det har vi aldrig velat ta bort för funktionsnedsatta. Det är lite grovt faktiskt att påstå det. Det är ingen av oss som har föreslagit. Vi släpper in Maja Grubelic. Tillhör också dem som bor granne med Filip i Stångby. Jag upplever också att det går alldeles utmärkt att handla med kollektivtrafik. Nu har ju sig lyxen att bo nära stationen. Det tar 3 minuter att gå. Men dock så är det ju så att istället för det här, vi vill ju inte ens ha det här cirkulerandet runt i stan letandes efter parkeringsplats. Tanken är ju att man inte ska behöva ta bilen till stan. Det förutspåddes ju i en tidning att det skulle handla mycket om tillgänglighet och trygghet och trygghet och tillgängligt. Och det gör det ju uppenbarligen. Men självklart är det som Karin säger, det finns ingen som påstår att man inte ska ha en tillgänglighet utifrån att man har funktionalitet som kräver det. Eller att det finns de som behöver ta bil av olika anledningar. Men vi måste minska vårt bilåkande. Tack. Nu lyfter vi återigen fram några frågor från Lundabor. Vi ska se en film här. Ni kan göra er beredda med era ja- och nej-skyltar så länge i väntan. Är det riktigt att man ska bygga 2 mycket höga hus på Brönshög över 30 våningar? Jag tycker det passar inte in i Lunds arkitektur. Ja, det här var alltså Inga-Lill Dunkersjö.
Inga Lill Dunkesjö var det, som inte tycker om planerna på ett 35-våningshus på Brunnshög. Det skulle alltså i så fall motsvara två Ideon Gateway på höjden. Så, vad säger ni? Ja eller nej? Lite tveksamt här från styret verkar det som. Ja, vad säger du, Karin Svensson Schmidt? Eller Schmidt, du tvekar? Alltså, där är ju ingen gammal stadsmiljö man kan förstöra med höga hus, det talar för. Men å andra sidan så finns det ju rätt mycket forskning som visar att så höga hus som 35 är sällan effektivt. Så jag är lite tveksam. Jag måste erkänna det. Det finns argument för och emot. Hans-Olof Andersson? Ja, vi pratade innan om hur vi ska undvika att bygga på den bästa åkermarken. Och, ja, vi kan ju inte samtidigt ha väldigt låga hus och inte bygga något på den bästa åkermarken. För jag kan lova er att det är fortsatt är många som kommer att vilja bo och jobba i Lund. Det är ett väldigt högt tryck. Alltså, det är skissat på ett sånt hus ute på Brunnshög, den helt nya stadsdelen. Att man sätter upp ett sånt. Vi vet inte om det blir det ännu. Men det är inte omöjligt att göra. Och höga hus behöver inte se fruktansvärda ut. De behöver inte vara ett modernistiskt elände. Okej, Christer Wallin. Nej, jag tror det är bra. Det är ett landmärke på sitt sätt. Och det ligger ju så pass långt ifrån centrum att det inte stör. När jag var byggnadsnämndsordförande så satte man igång och byggde i den gateway. Och där begärde byggaren att få bygga 13 våningar. Men vi kom fram till att man kunde bygga högre. Därför det skulle inte synas in från stan i alla fall. Så de fick bygga 19. Och det här är samma sak här med studier på detta. Så är det stör det ju ingen. Och det tvärtom så blir det ett landmärke. Jag tror det kan vara bra för området. Jag tror det är väldigt bra för Brunnshög och för Lund att man gör det faktiskt. Anders Almgren, du var lite tveksam däremot. Nej, jag tycker det kan vara bra att pröva det. Så ska det inte bli något sånt här prestigeprojekt som man har sett i grannstäder. Utan vi ska se till att det blir riktigt bra. Däremot gäller det att hitta rätt ställe för det. Vi hade ju uppe här om veckan en idé om att bygga uppåt en 12 våningar vid Mårtenstorget. Och där sa vi att det tycker inte vi är rimligt. Och som vitt jag vet så anslöt sig samtliga partier till det. Där vill vi inte se några 12 våningar. Så det gäller att göra rätt satsning på rätt ställe. Och den där typen av projekt i Lunds medeltida innerstad, det kommer inte på fråga om ifall vi får vara med inflytande. Det ser ut som Börje Hed vill kommentera det. Ja, alltså 35 våningar på Brunnshög. Jag tycker det är någon slags tramsig tävling i att bygga högt. Och jag kan ju hålla med om att det påverkar inte miljön i Lunds innerstad, men det kommer definitivt att påverka miljön uppe på Brunnshög. Så höga hus leder till att det blir vindfång och allmänt otrevligt. Vi vill gärna se en lägre bebyggelse inne i Lund. Vi har ju gått till val också på att vi vill ha högst 6 våningar i Lunds innerstad. På Brunnshög kan vi naturligtvis bygga högre, men inte 35 våningar. Tack, vi bryter här. Och vi ska höra ännu en fråga från en lundabo. Jag tycker att centralstationen i Lund är ett stort problem. Jag tycker man ska gräva ner spåren. Vad tycker ni? Ja, Lars Nyman var det som undrar. Ska järnvägsspåren grävas ner? Kan ni svara med ja eller nej, skyltarna? Är det ett nej där borta från dig, Maja? Ja, det är otroligt tveksamt. Men ja, just nu, eftersom vi måste. Det var lite splittrade åsikter i detta. Christer Wallin, vad tycker du? Ja, det har ju varit ett gammalt moderat paradgrejen sedan 90-talet och vi har faktiskt haft svårt att få fram det här. Nu tycker jag att det finns en öppning i det genom att man ser att de två spåren förbi armaturkurvan kommer inte att räcka. Det kan peka på att vi får åtminstone ett första gudspår under jorden och på det sättet kan man öppna upp och göra den här förändringen och gräva ner spåren. Vi har hållit på med detta länge som sagt och det har varit en av våra viktiga frågor i valen. Men det har inte funnits möjlighet att finansiera det. Det är möjligt att ny teknik nu gör att det blir bättre med det. Börje Hed för Nya Lund. Det här är ett unikt historiskt tillfälle att göra det. Det ska byggas 4 spår från Hässleholm till Malmö. Det innebär att vi måste lägga 2 spår till i Lund. Det är nu eller aldrig vi ska satsa på detta. Det här tillfället kommer inte tillbaka på 100 år. Det som är tråkigt är att alla de andra partierna i kommunstyrelsen
har mer eller mindre accepterat att det är staten som ska bestämma om de ska ligga i markplan eller om de ska grävas ner. Vi är det enda partiet i kommunstyrelsen som säger att det är inte aktuellt att bygga fler spår genom Lund, utan ska staten, Trafikverket, bygga fler spår så ska både stationen och spåren ner under jord. Anders Almgren får ge sin replik på det. Vi talar här med ett projekt som kanske kostar ungefär 10 miljarder kronor. Det är nästan vad all skola, äldreomsorg och hela kommunens verksamhet kostar i två hela år. Det vi har lyckats med här faktiskt över partigränserna, det är ett avtal med Trafikverket där Trafikverket säger i första hand ska det gå på marken, men om vi kan visa tillsammans med dem att utifrån buller, barriäreffekter och en lång andra skäl att det är bättre med tunnel, då ska det byggas tunnel och staten ska ta varenda krona av kostnaden. Det Börje Hed kräver, det är att vi ska pungslå Lundaborna och betala för tunneln. Och jag tycker vi ska hushålla med Lundabornas pengar och säga, ska det vara en tunnel genom Lund för att öka den nationella framkomligheten på järnvägen, då ska också nationen ta den kostnaden. Replik Börje Hed. Ja, alltså det kostar ungefär 11 miljarder att gräva ner järnvägen enligt Svekos utredning. Markvärdet där spåren ligger, de 20 hektaren vi får loss, är ungefär 8 miljarder kronor. Men det kostar ju också ett par miljarder att dra spåren i markplan. Så det är nu det ska göras. Det är nu vi som Lundabor ska kräva att den här stationen ska grävas ner. Varför kan inte Lund, när Helsingborg kan, när Malmö kan och snart även Lilla Varberg har lyckats med detta? Det saknas politiskt ledarskap i kommunen när det gäller att åstadkomma den här nedgrävningen. Och det här är jätteviktigt. Karin Svensson Smith, Miljöpartiet. Jag är för närvarande ordförande i riksdagens trafikutskott och jag vet att just de partier som Christer Wallin representerar, även Liberalerna, har satt ett tak för de nationella infrastrukturinvesteringarna när det gäller järnväg. Så det finns inte en krona till detta projekt i den nationella budgeten. Bygger vi en tunnel här så blir det ingen järnväg mellan Lund och Hässleholm, och då tycker jag kanske det är viktigare än att ha en tunnel. Sen finns det en aspekt till, och det är jag har lett en granskning klimatmässigt av Trafikverket. Hur gör man om det regnar mycket? Hur klimatsäkrar man en tunnel? Och det har man kommit fram till nu i Varberg. Då har man portar som stänger. Då frågar vi dem, och hur kommer tågen då igenom? Ja, tyvärr, det har vi inte löst den frågan. Och vi tycker det viktigaste att tågen går. Det är det överordnade syftet med järnvägen. Börje Hed, replik på det. Ja, alltså, jag tror du talar om 100-årsregnet. Alltså var 100 år kommer järnvägen vara avstängd på grund av översvämningar. Så att det är ju ett skenargument mot nedgrävning av järnvägen. Klimatförändringarna är här och nu. Faktiskt. Ja, alltså, inte någon annanstans och någon annan gång. Låt det börja här tala till punkt. För det är också så, genom att göra järnvägstrafiken och kollektivtrafiken attraktiv, det vill säga lätta byten mellan tåg och spårväg, nu fick jag säga det för första gången här, och tåg och buss och spårväg och buss. Att kunna göra det inomhus på ett bra sätt, det ökar kollektivtrafikens attraktivitet. Och till skillnad från Miljöpartiet så vill vi göra kollektivtrafiken mer attraktiv så att folk väljer den och inte ställa till trassel för bilisterna bara för sakens skull. Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet. Ja, det här tycker jag är en ganska svår fråga. För att jag kan tilltalas av att man eventuellt får mark att bygga på, om det nu går att bygga på den marken. Men jag vill att man ska se järnvägen i en stad. Jag tycker att en järnväg hör hemma i en stadsmiljö. Jag vill när man går av tåget att man ser var man är någonstans och att man kommer ut och faktiskt ser Lund. Jag kommer från Helsingborg från början. Det är inte jätteroligt att gå av på knutpunkten. Men jag hade kunnat tänka mig en modell som Malmö har, att man har en Lund C över och en Lund C nedre. Att vi kanske har höghastighetstågen i nedre och vi har regionaltågen, våra pågatåg och våra Öresundståg i ett överläge. Jag tycker att den modellen som Malmö har nu känns, det känns bra att komma till Malmö faktiskt på det sättet som de har. Okej, vi ska höra ännu en fråga från Lundabor. Det är konstant brist på bostäder här i Lund åt studenter, även fast det byggs och det knakar överallt. Hur ser ni på framtiden för att kunna möta efterfrågan av bostäder till studenter så att Lund kan bibehålla sin plats bland universitetsstäder i Sverige och kunna vara en attraktiv stad att söka sig till när man vill studera om man inte ens kan bo här?
Ja, det var Kajsa Oskarsson som undrar hur man kan ordna fram fler studentbostäder i Lund. Sverigedemokraterna Hans-Olof Andersson, vad säger du? Ja, vi ser det så här att kommunen har ju en väldigt stor makt att bestämma över vad som ska byggas och var och så. Och jag tycker kommunen ska ge riktade markanvisningar till de som vill bygga studentbostäder. Det har vi i vår rikspolitik och att det ska prioriteras väldigt högt. Tack. Christer Wallin. Ja, det jobbar vi ju redan med under den förra perioden och det gjorde vi ganska ordentligt över gränserna eller partigränserna faktiskt. Och det som är faktum nu är att ungefär 34% av det som byggs är studentbostäder. 634 stycken byggs just nu. Och det är inte dåligt i en stad som i Lunds storlek. Vi har 23 stycken olika aktörer inom området och vi har gott om studentbostäder och det byggs med en hög hastighet. Jag förutsätter att man faktiskt kommer att komma i fatt tack vare det. Det är de andra bostäderna som vi skulle behöva ha så mycket mer. Så det är alltså Socialdemokraterna och Miljöpartiet styre som har fixat det här? Nej, det var vi som tog fram planerna under min tid. Jag klubbar de flesta som byggnadsnämndens ordförande. Jag tror Maja Grubelic vill säga något. Ja, de första 7 åren i mitt liv så bodde jag i en AF-bostad för att när mina föräldrar fick mig så fanns det inte några regler med tidsbegränsning. Och det gick alldeles utmärkt. Jag tänker ändå koppla åter till den frågan jag inte fick svara på tidigare med bygga högre hus eller liknande. Vi måste fråga oss vem vi bygger för. Det handlar ju om att det kanske inte måste vara så att det är specifika studentbostäder. Vi kanske ska bygga så att vi inkluderar alla som invånare i Lund gemensamt. Det kanske också är så att det blir en omsättning. Att den ena perioden så kanske det bor studenter, den andra perioden kanske det bor en barnfamilj som har möjlighet till det. Men det handlar ju om en möjlighet, en ekonomisk möjlighet att ha ett boende. Ja, jag ser vinkar allihopa, men vi går faktiskt vidare till nästa ämne och det handlar om omsorgen om våra äldre. Och ja, ni har ju vant er vid konceptet, så vad tror ni att ni ska plocka fram nu? Ja och nej, skyltar, just det. Idag finns det i Lunds kommun några äldreboenden som drivs av privata vinstföretag som plockar ut vinst. Och då frågar jag, ska det finnas sådana i Lunds kommun även i framtiden? Ja eller nej? Det var många ja och lite färre nej. Ja, det är ganska tydligt här. Det är det gamla rödgrönrosa styret som säger nej. Medan övriga säger ja. Vi tar en fråga till faktiskt. Äldreboendena, de som arbetar på äldreboendena, tycker ni att de ska få testa att jobba lite mindre? 6 timmars arbetsdag på försök. Ja eller nej? Jag ser inte där borta. Det är några ja och några nej. Om vi går över till de som bor på äldreboendena, ska de få flytta in där när de fyllt 85 år? Oavsett bedömning. Säger ni ja eller nej till detta? En ovillkorlig rätt att bo på äldreboende när man fyllt 85 år. Ja, nu ser det besvärligt ut här för... Blir det jobbigare och jobbigare? Det är jobbigare med ja och nej-frågorna. Slängde jag den? Förlåt. Politik handlar om att ta ställning. Ja, jag skulle vilja säga ja eller nej. Alltså en ovillkorlig rätt att flytta in på äldreboende när man fyllt 85 år. Är frågan omöjlig? Mm. Ja, den är omöjliga. Det är egentligen. Det finns ju de under 85 som kan ha ett absolut behov. Ja, men det är ju inte så att de... Ja, om det finns en plats kvar. Det är den fråga som man just kan fråga sig. Jag tittar på... Det var ett antal partier som sa ja. Jag frågade dig, Agneta Lindskog. Är det inte bättre att kommunen gör en bedömning om det är rätt person, om den här personen är den som har störst behov av att flytta in på ett äldreboende istället för att det är den som precis har fyllt 85 år? Inte om den som precis har fyllt 85 år känner att den vill bo där. Vi menar att det ingår i självbestämmanderätten egentligen att bedöma när ska jag bo på ett ställe där jag får omvårdnad. Därför att det vet man ju själv. De flesta vill inte flytta hemifrån, men när de känner att jag kan inte bo hemma, jag har ingen trygghet här, jag är rädd hela tiden, då tycker jag att man själv ska kunna välja det. Filip Sandberg. För mig är det viktigt att rätten att bo kvar hemma inte blir en skyldighet. För alla människor är olika, även när vi blir äldre.
Och, men just att man, ska, att den som har behov, som Anders sa, som kanske är under 85 då, skulle bli nekad en plats på grund av detta. Alltså vi behöver bygga fler äldreboenden, det ska vara olika typer av boenden, vi behöver trygghetsboenden och vi behöver personer, alltså olika boenden som passar olika personer helt enkelt. Sen att ha någon garanti tror jag är väldigt svårt, eftersom många över 85 är fullt friska och pigga och inte vill bo på ett äldreboende, och en del som är under 85 tyvärr inte har den hälsan i behåll och behöver en plats. Vi låter Anders Almgren utveckla lite hur du resonerar. Ja, det vi har lyckats med den här mandatperioden tillsammans med Miljöpartiet, att vi har infört verklig valfrihet i äldreomsorgen genom att vi ser till att det ständigt finns lediga platser. För det är så man kan, faktiskt kan välja. Välja gör man ju inte om det är Carema eller kommunen som driver, om det bara finns en plats att ta i anspråk. Utan att vi ser till att ha en kapacitet att det finns ett antal lediga rum på olika äldreboenden. Och det gör ju idag att det finns väldigt goda förutsättningar för de som är 85 och till och med yngre att få en plats i äldreomsorgen. Så detta handlar inte bara om att uttrycka vilja på en debatt, utan det ser till att bygga så att det också finns där och lägga resurserna. Så det tycker jag är en sak som vi har lyckats med. Jag hoppas vi kan hålla, att oavsett vem som tar över efter den 9 september, håller i den här politiken att vi har tillräckligt med platser, för då löser det här sig självt. Christer Wallin, vad säger du om det här förslaget? Ja, det är bra att det finns gott om platser. Det är ju egentligen en förutsättning för det. Jag tycker det är oerhört viktigt att man är mycket mer öppen för att ha fler alternativ även i driftsformerna. Vi tycker ju att det är beklagligt att regeringen har infört tillståndsplikt på de här boendena, som gör att det egentligen inte är på samma villkor och det blir inte på samma möjlighet att få välja vilket sätt man vill bo på. För det är en modell passar inte alla, och vi tycker att det är viktigt att det finns flera utförare i detta fallet. Ja, nu var det ju egentligen frågan om 85 år garanti på äldreboenden. Nej, vi tycker väl också ungefär som Anders, blir det ju tveksamt eftersom det finns, det behöver behovsprövas naturligtvis bland annat. Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, varsågod. Mm, ja, jag tycker av princip att man ska kunna flytta in på ett äldreboende om man känner att man har ett behov av det. Om det ger en bättre livsmiljö och en trygghet. Däremot så tycker jag självklart att behov är otroligt viktigt. Men vi måste kunna ha så många olika typer av boenden och bostäder, också hyresrätter, som gör att man faktiskt kan flytta när man vill göra det, även när man är äldre. Idag blir många äldre fast i sina bostäder och trivs inte med det. Detta behövs också klart göras i kombination med många träffpunkter, många olika ställen dit äldre kan vända sig och få en bra social tillvaro och hjälp och stöd i det man behöver. Inga Kerstin Eriksson, varsågod. Jag kan tänka mig så här, att det kan vara bra att garantera detta med 85 år. För jag tycker jag blir otroligt ledsen när jag läser att någon som har fyllt, låt oss säga 90 år, man säger nej, det är inte plats. Nu är det inte vår kommun jag pratar om, jag pratar allmänt. Nej, det är inte plats till det. Ja, men jag känner mig otrygg och rädd, jag vill inte vara kvar i mitt hem. Då tycker jag det ska vara möjlighet att få plats. Och det har vi faktiskt i vår kommun, och vi är ganska överens i vård- och omsorgsnämnden att ha de här lediga platserna. Det har vi på våra boende. Jag tycker dessutom att det är bra att vi har olika typer av boende, därför vi har olika behov. Och jag tycker vi ska ha den flexibiliteten att kunna välja. Blir jag 85 och känner att i min kommun är det garanterat att jag får en plats. Jag tror det är en trygghet för väldigt många. Så känner jag för det. Börje Hed för Nya Lund. Ja, man måste nyansera diskussionen lite grann. Vad är ett äldreboende? Alltså, vi har allt från särskilda boende till de som har stora vårdbehov. Men vi har också till exempel LKF 65 plus lägenheter. Och däremellan kan man tänka sig en massa olika steg beroende på vilket behov man har. Men det viktiga är ju att det är anpassat till den förmåga, den livssituationen man har. Det är viktigt att det är tryggt. Det är viktigt att det är en samvaro med andra. Och det är också viktigt att man har olika typer av aktiviteter. Vi tycker helt enkelt att man har tillämpat den här kvarboende principen som finns idag alldeles för hårt. Det ska finnas fler äldreboende av olika sorter i Lund. Tack. En annan fråga som vi nu svarade ja eller nej på här, det var om 6 timmars arbetsdag. Och om jag inte såg fel, Karin, så svarade du nej. Miljöpartiet kanske skulle du vilja utveckla det. Det var den enda på den rödgrönrosa sidan, om man säger så, som sa nej. Alltså det är väldigt viktigt att satsa mer resurser på bättre arbetsvillkor för de som jobbar i äldreomsorgen. Men då prioriterar vi att ta bort delade turer, för det är ett otroligt gammeldags system där kvinnor tappar makten över sitt liv. Man är tvungen att jobba på dagen och sen är man ledig mitt på dagen, där folk kanske man inte har någon att träffa och barnen i skolan och så ska man jobba på kvällen.
Så det kommer först. Sen vill vi jättegärna prova andra arbetstidsreformer. Men ingen man skulle stå ut med delade turer. Det skulle ingen kvinna behöva göra heller. Det kommer först. Maja Grubelic, ni säger ja till det här, 6 timmars arbetsdag. Varför då? Vi ser ju dels att det i stor del skulle påverka arbetsmiljön för personer som jobbar och därigenom ge en bättre kvalitet en utvilad person har ork att göra ett bättre arbete. Det blir bättre för brukaren i längden också. Sen är det också så att det ökar ju sysselsättningen. Det finns fler som kan få arbeten inom denna viktiga del av kommunens verksamhet. Så vi förespråkar absolut att vi går in inom vården med detta. Och det 6 timmars arbetsdag skulle ju faktiskt också på ett sätt kunna eliminera delade turer. Hans-Olof Andersson. Ja, alltså 6 timmars arbetsdag rakt av nu är inte det som först behövs för att förbättra personalen i vården. Utan antagligen är det så att det bästa är om alla kan få stressa ner lite. Om regeln är 8 timmar, men det kanske stressen inte är så stor. Så att det här kommer nog inte att funka att stor del ska gå ner till 6 timmars arbetsdag. Utan bättre att lägga pengarna där de bäst behövs. Anders Almgren, du säger ja till det här. Ja, kan vi ge ett tydligt besked. Vad det gäller de delade turerna har ju vi tillsammans med Miljöpartiet också fått igenom det beslutet. Så det är ett absolut krav att vi ska få bort de delade turerna. Men vi är beredda från Socialdemokraternas sida att pröva på ett boende till exempel 6 timmars arbetsdag. Och gärna i ett projekt tillsammans med universitetet eller något annat där man kan utvärdera hur fungerar det för personalen, hur fungerar det för anhöriga och de boende. Så att man går igenom en sån här test med massa erfarenheter. Är det någonting vi ska skala upp eller inte? Jag tror inte vi kan införa 6 timmars arbetsdag på alla äldreboenden imorgon. Men vi är beredda att pröva det. Men däremot vill vi avskaffa de delade turerna direkt. Det är inte rimligt att tvingas till 4 timmar ofrivillig ledighet mitt på dagen. Och jobba 4 timmar på morgonen och 4 timmar på kvällen. Så vill man inte jobba. Jag har inte hört dig säga det tidigare att du vill prova det här 6 timmars arbetsdag. Vi kan prova det på ett boende och gärna koppla till forskning och erfarenhet och se vad blir effekterna av det. Här får vi alltså en nyhet levererad av Anders Almgren. Hanna Gunnarsson, vad säger du nu när Almgren nästan går er till mötes i alla fall? Jag tycker att det är väldigt bra att Almgren nästan går oss till mötes. Jag tycker att det är väldigt synd att Miljöpartiet inte gör det. Vi har testat 6 timmars arbetsdag på väldigt många ställen i Sverige. Det är vi har gärna ett test med universitetet här också. Men någonstans så befinner vi oss i samhället nu där vi inte kanske behöver testa det så mycket mer. Utan kanske behöver införa. Vi har väldigt goda resultat till exempel från Göteborg. Vi vet att många anställda som jobbar i tunga yrken, i offentlig sektor framför allt, behöver mer tid att ta hand om sig själva, ta hand om sina barn, göra sina fritidssysselsättningar och sen känna att man är utvilad och med glädje går till jobbet sen nästa dag. Låter inte det skönt, Filip Sandberg? Ja, alltså vi har ju redan idag kortare arbetsveckor inom Lunds kommun inom vård och omsorg. Och det är ju redan svårt idag att få tag på utbildad personal. Och därför har vi ett antal andra förslag. Till exempel då har vi ju tagit initiativ ett antal partier att höja lönerna för sjuksköterskor i kommunen. Vi liberaler har föreslagit vårdbiträden så att en undersköterska till exempel ska ägna sig åt sina, det man är utbildad för, och inte till exempel lägga arbetstid på att bädda sängar, städa eller liknande. Och jag tror att vi har ingenting emot om folk vill jobba mindre eller om folk vill jobba mer, men då kan man kanske inte räkna just en bibehållen lön. Vi låter också Karin Svensson-Smith. Ja, alltså det är klart att vi vill gå vidare med de försöken. Jag bara talar om turordningen. Bort med delade turer först. Sen jättegärna försök och andra verksamheter som insliter mindre på personalen och gör att vi kan rekrytera fler. Nu är det jättesvårt att få tillräckligt många anställda i äldreomsorgen, så vi måste göra något för att de ska få en bättre arbetssituation. Agneta Lindskog. Jag tycker det är i så fall mycket bättre att höja lönerna för hela den gruppen som jobbar där, och så de har råd att jobba deltid. För att här står alla nu på vänstersidan och förespråkar deltid som de är väldigt emot i andra sammanhang. Det här med att man ska ha rätt till heltid och så vidare, och det ska man klart, men att de vill gärna ta bort det där med deltid, och nu så får vi reda på att deltid är väldigt viktigt. Däremot så tycker jag inte man kan ge en grupp i Lunds kommun den fördelen gentemot andra. Vi har socialsekreterare, vi har andra som verkligen jobbar alltså enormt hårt,
Och de, vad ska de tycka om en annan grupp får sådana fördelar? Vill man jobba 6 timmar om dagen så kan man göra det idag. Då får man mindre lön. Och sen är lönerna ett problem. Höj lönerna så slipper man diskussionen. Vi har ju varit inne på en fråga här. Jag ser att ni viftar många av er. Delade turer. Delade turer innebär alltså att man har 2 pass under en arbetsdag. Man kanske jobbar några timmar på morgonen. Sen är man ledig ett antal timmar och sen ska man vara tillbaka på jobbet och jobba igen. Och det är faktiskt så att Lunds kommun har beslutat att ta bort de delade turerna. Alla de nickar, de håller med mig, de kommer ihåg vad de själva har beslutat alltså. Men nu är det inte bara snack och beslut. Nu vill jag faktiskt att ni svarar. Kan ni lova att ni tar bort de delade turerna under nästa mandatperiod så som ni har beslutat? Nej, från Centerpartiet och Liberalerna och Moderaterna, men jag från resten. Förutsatt att vi kommer till makten förstås. Ja, där kan man se då alltså 7 av 10 partier lovar alltså det här. Så att kom ihåg det. Det ska inte finnas några delade turer om 4 år. För att det här är en tydlig och klar majoritet. Vi lämnar faktiskt äldreomsorgen där och går vidare till nästa ämne. Ja, vi ska gå vidare till ämnet som handlar om jobben, ekonomin och skatten. Mycket av det som har diskuterats ikväll handlar ju om hur kommunens pengar ska fördelas. Men kommunen måste ju också få in pengar som genom exempelvis skatt. Och frågan är då, Anders Almgren, frågan går till dig. Du har ju sagt i Sydsvenskan att det är ett misslyckande att skatten inte har höjts under de 4 år som har gått. Hur menar du? Bland det sista som regeringen Reinfeldt beslutade innan de avgick 2006, det var ett nytt utjämningssystem mellan kommunerna. Jag ska förspara i detaljerna, men det betyder att Lund ska bidra till andra kommunens ekonomi med 140 miljoner mer per år. Det motsvarar 50 öre på skatten. Så 50 öre utav era egna 50-öringar försvann. Och det är ju samma effekt på välfärden som en skattesänkning med 50 öre. Och då säger vi, när vi har analyserat noggrann, att om vi gör en riktad skattehöjning för det läget idag på 25 öre, där 100% går till skolan, förskolan och äldreomsorgen, redovisat krona för krona. Det är en förstärkning med 70 miljoner kronor. Och för den enskilde med till exempel en inkomst på 30 000 i månaden så kostar det 2,50 per dag. Det är inte mer än 2,50 per dag. Och det tycker vi är en vettig satsning med tanke på att det sista den borgerliga regeringen var att ta 140 miljoner ifrån oss. Då måste vi stärka upp med 70 miljoner egna pengar från oss Lundabo. Det är vårt förslag inför nästa år. Christer Wallin, vill du ge en replik på det? En skatthöjning på 25 öre skulle motsvara 2,50 om dagen. Ja, visst. Det är ju lite grann den här kokande grodan. Om man höjer den med det så är det ju bara sådana små siffror varje gång. Anders brukar ta det med en hamburgare eller en pizza eller lite så. Det är ju väldigt lättvindigt med andras pengar. Det är väldigt lätt att göra det med andras pengar. Men det är ju så att om en normal inkomsttagare i Lund flyttar till Staffanstorp så får man mellan, för familjen i alla fall, någonstans mellan 10 och 15 000 lägre i skatt per år. Det är mycket pengar. Så vi pratar om väldigt mycket mer skatt i Lund än någon annanstans. Vi ligger på 3:e, 4:e plats med den här skattehöjningen så tar vi en garanterad 3:e plats långt före Malmö, kriskommunen Malmö som vi idag delar skattesats med. Och det här är ju en rödgrön röra som har bestämt sig för det här och det är ett misslyckande att man började höja det. Sverigedemokraterna stödde ju det genom att inte lägga ner sina röster. Vi andra röstade emot. Hanna Gunnarsson, en rödgrön röra, vad säger du? Vi hade väldigt gärna velat göra detta med Socialdemokraterna och Miljöpartiet för 3 år sedan och hade bra planer på det. Men sen så blev det en omsvängning där vi gick mot en nedskärningspolitik istället. Ja, vi behöver en skattehöjning därför att vi behöver ha in mer pengar i skolan, i äldreomsorgen, i det sociala arbetet i Lunds kommun till att sänka priserna i kollektivtrafiken i Region Skåne till exempel. Så vi vill väldigt gärna göra detta tillsammans med Socialdemokraterna. Ja, Hans-Olof Andersson, Sverigedemokraterna, ni släppte ju igenom den rödgröna budgeten i somras genom att lägga ner era röster. Då blir det, ni är alltså för en skattehöjning. Vi alltså yrkade först på vår egen budget. När den hade fallit så la vi ner våra röster. Och det är mycket, mycket enkelt. Vill man samarbeta med oss så måste man komma till oss, prata med oss och lägga fram förhandlingsbud. Och detta har inte ens försökt från alliansens sida. Så det är bara för dem att vara tyst om detta.
Ja, Christer Wallin, det var tyst från Alliansen. Ja, vi har inte sett att det har funnits en grogrund för att göra några samtal kring detta. Vi vet ju sedan vår förra beräkning av antalet ärenden som vi har haft i kommunstyrelsen där Sverigedemokraterna till 80% ungefär har röstat med den styrande minoriteten. Så att vi har inte sett att det har funnits någon möjlighet till det. Vi skulle kanske ta någon av de andra partierna istället. Men vi tycker att det är bestickande höga skatter i Lund som är en sån juvel egentligen som borde kunna ha världens bästa förutsättningar att använda pengarna bättre. Då är det en skandal att vi inte kan göra det här bättre. Bestickande höga skatter i Lund, Anders Almgren. Ja, det är lite märkligt för vi har ju exakt den skattesats som Christer Wallin har yrkat på, så att är den bestickande hög? Jag har suttit i fullmäktige med Christer Wallin i många år. Han har höjt skatten med 40 öre under de två förra borgarperioderna. Visserligen efter att han först har sänkt den 40 öre, så det blir ju lite jojo-effekt ibland. Men saken är att det här utjämningssystemet mellan kommunerna är väldigt sofistikerat. Hade vi istället för var de 125 lundabor vi är i Lunds kommun varit 125 genomsnittliga malmöbor, då hade vi fått 1 miljard mer per år i statsbidrag från staten. Så staten förutsätter att vi bidrar och försörjer oss mer själva än vad andra kommuner gör. I genomsnitt, om vi har samma skatt som Malmö, så måste vi i genomsnitt ungefär ha 5 elever fler per skolklass. Det är inte rimligt. Vi har en riktigt bra skola, vill vi ha en riktigt bra äldreomsorg, då kommer det faktiskt också att kosta pengar. Och här har vi vägt det här förslaget krona för krona öppet redovisat att allt går oavkortat till skola och omsorg. Inga Kerstin Eriksson, Centerpartiet. Vi har ju sagt så här, vill ha oförändrad skatt för den vi har. Nu vill vi ha även 2019. Och det är ju faktiskt så att kommunalskatten är ju den skatt som alla får betala. Och det drabbar ju låginkomsttagare. Så jag förstår egentligen inte att man tycker att det är så viktigt att ha en hög skatt. Och jag tycker vi måste se, vad använder vi våra pengar till? För vi ligger väldigt högt. Vi ligger samma nivå som Malmö. Och jag tycker inte att vi ska behöva ligga där. Så en oförändrad skatt har vi sagt och det tycker jag är viktigt. Och vi får en bra verksamhet och det finns i vår budget väldigt tydligt. Och vi har ändå lyckats få lite pengar över och det behöver man ha. Vi vet inte vad som väntar oss. Vi har ett finansieringsmål som vi ska hålla. Vi gör inte riktigt det, men väldigt nära på 2,0%. Maja Grybelic, tur. Ja. Alltså samtliga de förslag som talas om som man vill förbättra och förstärka välfärden kostar pengar. Det vet vi alla att de gör. Och sen att det pratas utifrån bara att vi drabbas av skatt. Ja, det gör en skillnad med en skattehöjning, framförallt för människor som har en låg inkomst. Men fortfarande måste vi också tänka på vad får vi för de pengarna vi för in och det vi gemensamt betalar för. Och där ser vi också att det finns ett stort behov av att öka skattemedlen i kommunen. Filip Sandberg, en kort. Ja, jag tycker man har en skyldighet som politiker att se över hur kan vi använda era pengar smartare och få ut mer välfärd för pengarna. Det kan ju handla om hur kan vi använda våra skollokaler smartare. Hur kan vi använda teknologi inom äldreomsorgen smartare, både för att förbättra arbetsmiljön men också minska kostnaderna. Vi har ju ökat med nästan 1000 anställda den här mandatperioden och då handlar det mycket om alltså ren byråkrati, där det har ökat mycket. Strateger, kommunikatörer, inkluderingskoordinator. Vi har lagt pengar på en ny logotyp och enda skillnaden blev att bokstäverna blev lite rundare och en dörr var öppen. Är det sånt vi ska lägga pengar på? Vi liberaler vill hellre lägga det på kärnverksamheten, på skola, vård och omsorg. Se över hur vi kan använda pengarna smartare. Och då undrar jag också, när ni tre då, ni hade ju ett styre, Vänstern, Miljöpartiet och Socialdemokraterna. Det höll i knappt ett år och sen sprack det styret. Vi har lagt en gemensam budget i Alliansen och är eniga om den ekonomiska politiken framöver. Hur ska ni då få ihop det de närmsta 4 åren när ni har helt olika syn på det? Kort replik, Anders Almgren. Det handlar om 100, det vi föreslår, det är en förstärkning med motsvarande 175 tjänster i välfärden. Det ni säger är att lundaborna blir fler. Det blir fler skolklasser, vi bygger fler skolor, men vi ska inte anställa fler lärare. Jag tycker inte det är ett ärligt besked. Det handlar, och ni tycker detta är hårresande, vi talar om 2,50 om dagen om du tjänar 30 000. Tjänar du 20 000 så är det kanske 1,50 om dagen. Ni får detta att låta som att det vore liksom någon sorts rån som skulle pågå. Börje Hed. Ja, vi tycker inte heller skatten ska höjas. Däremot så finns det behov i kärnverksamheterna, precis som Filip säger. Och då tycker vi man ska använda skattepengarna bättre. Vi har ett kommunkontor, alltså en slags stab till kommunstyrelsen, som har över 200 anställda. Och den har vuxit dramatiskt de sista åren. Vi har redan nu en kommunalskatt. Vi ligger på femte plats
i Skåne av de 33 kommunerna. Och det är kommuner som Bromölla, Hör och Osby som har högre skatt. Helsingborg ligger en hel krona under oss. Vi ska inte tala om var Lomma och Staffanstorp ligger. Skatten behöver inte höjas, men pengarna måste användas betydligt bättre. Och ett exempel, får jag säga det igen, spårvägsbygget. Det kommer att drabba skattebetalarna i 33 år innan den spårvägen är avskriven. Ett exempel på en helt onödig satsning. Karin Svensson Smith, en kort kommentar bara till det. Ja, alltså, vi är ju ute i valrörelsen nu allihop. Och jag har inte träffat på någon som säger att vi har för små grupper på dagis. Eller att det är för många anställda i skolan. Eller att folk jobbar på äldreboende och inte vet vad de ska göra. Alltså, det behövs mer pengar för att kunna bibehålla och öka resultaten i skolan och för att barnen ska ha det bra på dagis. Det är det pengarna ska gå till. Och det är frågan om folk som har råd ska ha mer i plånboken eller om vi ska veta att barnen har det bra. Det är frågan. Okej. Ett annat sätt att öka intäkterna är att ta ut pengar från kommunägda bolag. Och då är frågan, ska Lund ta ut mer pengar från Lunds kommunala fastighetsbolag, LKF? Ni inom Alliansen har ju svarat på det. Det var faktiskt ingen ja eller nej fråga. Men de kan ju ta upp ja eller nej. Filip Sandberg, vad säger du? Ja, jag tycker det är rimligt. Ett bolag som gör över 100 miljoner i vinst, och vi har ju föreslagit 15 miljoner i uttag. Det är en ganska måttlig summa, och det är ett bolag som alla Lundabo äger tillsammans. Den sidan brukar vara väldigt försiktig med det här. Man ska inte få göra vinster och man ska inte ta vinsterna och så vidare. Men när det är i välfärden, men nu våra bolag som alla vi här äger tillsammans gör stora vinster, då tycker vi det är rimligt att man kan ta en liten andel av det och använda det till olika bostadssociala ändamål. Alltså till exempel för integration, förbättrad integration, grönområden och så vidare i bostadsområdena. Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet. Absolut inte. Vi vill absolut inte ta ut mer pengar i LKF. De hyresbetalningarna som vi som bor i LKF betalar in, de ska gå till att ta hand om våra hus och ta hand om våra bostadsområden. De ska inte gå in i kommunens stora kassa. Vi har vid ett tillfälle tagit ut mer ur LKF, och vi kan inte följa var de pengarna har gått någonstans. Vi har försökt efterfråga, men vi kan inte göra det. Vi vet inte att de har gått till bostadssociala ändamål. Så för oss är det absolut nej till att ta ut mer vinst ur LKF. Sverigedemokraterna, Hans-Olof Andersson. Ja visst, alltså, kommunen äger ju det här bolaget LKF, så det är ju inte fullständigt omöjligt att ta ut en vinst. Det är inte det vi säger, men problemet är ju att den vinst de har, det går inte ner i någon privata aktieägare, utan det går ju till att bygga nya hus och investera i de fastigheter vi har. Så om man minskar den summan som finns för det, så får ju bolaget bara låna mera. Så att man flyttar egentligen bara om pengar inom den kommunala ekonomin. Man tjänar ingenting på det. Maja Grublich, kort. Ja, nej, vi vill absolut inte ta ut några som helst vinst ur LKF. Det ska återinvesteras i allmännyttan, och det ska gå till att, alltså, att det ska vara drägliga bostäder, en rimlig hyra och att vi ska kunna bygga fler. Men det är ju inte så heller så att ställa det här i motsatsförhållande till att antingen om vi ska, för att kunna satsa på integration, så måste vi ta ut vinster ur LKF. Det är märkliga förslag, för det är ju som att säga att man vill göra en mindre tårta och sen så garnera den med någonting. Det handlar faktiskt om att föra in och bevara. Vi kunde nyligen läsa i Sydsvenskan en rapport från tankesmedjan Intelligence Watch att arbetskraft och företag i allt större grad har sökt sig till Malmö under senare år. Detta trots bygget av ESS och Max 4. Jag undrar, hur oroliga ska vi vara, Christer Wallin? Ja, det ska man ju vara, därför att man ska ta den sortens varningar på allvar. Därför att den senaste tiden, de senaste tre månaderna, har nettot med in- och utflyttade och startade och nedlagda företag varit minus 107 företag. Och den här trenden har nu varit i 18 månader i Lund. Så det finns ju en lång trend som vi måste se till att vi får ordning på. Vi kan alltså inte hålla på att dra ner oss på den sorten. Det är inte bara utflyttningar, det är naturligtvis nedläggningar också. Vi måste bli mer attraktiva som etableringsort. Vi måste också bli mer attraktiva som företagsstad, där vi kan hjälpa företagen att växa och att etablera sig. Och det kan vi göra genom bland annat att följa några av de motioner som jag har lagt, som har handlat just om företagsluts, att hela kommunen ska leva när det gäller företagande.
Och att även små och mellanstora företag ska vi få ett större fokus på. Den fick ju ett väldigt väl mottagande, även Socialdemokraterna stödde den. Anders Almgren, hur kan Lund bli bättre för företag? Det kan vi bli, men jag tycker den här rapporten, och man ska alltid ta sådana här siffror att nota, men jag tycker det kunde vara klädsamt med Christer Wallin att ta lite ansvar. Den omfattar ju framför allt alliansåren, alliansen styrde i Lund. Det är ju lätt att säga att vi ska se till så att det var bättre för de åren de styrde. Det är ju lite svårt att göra bättre i efterhand. Men vi ska också veta, det var under några år när Sony, Ericsson drog ner, när Astra lämnade Lund och delar av Gambro försvann. Och ändå så ökade antalet arbetstillfällen i den här kommunen. Vad säger det om växtkraften i näringslivet och företagandet här? Att trots att ett antal sådana stora företag skär ner eller lämnar så har man netto en ökning. Jag kan säga när Malmö gick igenom sin industrikris. Malmö hade först år 2000 lika många invånare som hade 1970. Det var 30 år av uppförsbacke som de märkte. Vi har till och med tillväxt i arbetstillfällen trots att de här företagen har lämnat. Och nu går det mycket bättre. Schneider, Bosch, Siemens, Volvo har etablerats i Lund de senaste åren och nyanställer. Så när Intelligence Watch kommer med en ny rapport om 5 år, då kommer det se bättre ut. Men det finns också mycket mer vi kan göra, och vi har lagt skarpa förslag i vår budget och som vi också går till val på. Filip Sandberg, vad säger du? Ja, alltså, jag tycker Anders verkar ganska nöjd ändå med hur det är idag, och vi tror att företagsklimatet skulle kunna öka betydligt. Vi har ju rasat mycket under de här 4 åren i alla rankingar med företagsklimatet, så vi kan absolut förbättra vår konkurrenskraft och vårt företagsklimat. Och det handlar ju om att också kunna locka internationell kompetens hit, till exempel ha internationella skolor, ett intressant kulturliv, att det blir en attraktiv stad, att det finns bostäder, blandade boendetyper, att vi har mark att tillgå för företag, att det finns en bra service man kan få av kommunen. Så jag tycker vi behöver ha högre ambitioner på det här området. För fler jobb och fler företag, det är också grunden i all välfärd. Karin Svensson Smith. Alltså det handlar ju om att kommunen måste vara tuff. Alltså Schneider vill ju vara här därför att de vet att här finns höga klimatambitioner. Om vi försöker få mer kretslopp, om vi bygger blågröna tekniska lösningar. Den typen av ambitioner där kommunen visar en viljeinriktning som vi tror att många andra länder, andra städer kommer att vilja göra efter oss. Då kommer en väldigt mycket företagande som hänger ihop med det att finnas här. Biogas, elektrifiering, sådana saker. Det är inte bara en allmän företagsvänlighet utan att man har en drivkraft i kommunen. Då kan vi utnyttja Tekniska högskolan och universitetet tillsammans med företagsamhet för att göra bättre saker. Vi släpper in Inga Kerstin Eriksson också. Jag tror också det är viktigt att vi marknadsför vår kommun, eller någon säger här, att vi talar om vad vi i kommunen kan erbjuda. Och jag tycker att det här med verksamhetsmark är oerhört viktigt, att det finns mark att tillgå. Att när man ringer kommunen, om jag vill starta ett företag, så ska jag kunna ringa kommunen för att veta vad är det som gäller i den här kommunen. Vad är det för papper jag ska lämna in, så att jag har det klart och att det inte går hur lång tid som helst utan det ska vara lätt att kunna etablera ett företag. Och då tycker jag också att man ska tänka att man ska kunna etablera företag i hela vår kommun. Vi har många småföretagare som vi bör vara reda om. För det är i småföretagen som vi får de allra flesta jobben. Av 5 jobb så är det 4 småföretagen. Så en bättre marknadsföring och ett sätt att ta en väg in för våra företagare för hjälp med vad det som gäller i kommunen för att jag ska kunna starta mitt företag. Tack. Där avslutar vi faktiskt debatten, för det har gått 2 timmar sedan vi började. Bra jobbat, ni höll er inom tiden. Och hur det går i valet, det får vi ju veta på söndag. Och faktiskt redan på söndag kväll, sent på söndag kväll, så kommer vi på Sydsvenskan att börja rapportera hur det har gått i Lund på sydsvenskan.se. Så då är ni väldigt välkomna att titta in där. Så jag tackar alla politiker som kom hit. Stort tack också till publiken och till er som har följt oss på sydsvenskan.se.